I elfte timmen då kom de överens efter en uppgörelse om pensionerna och samarbetsformer framåt för regeringen. Så har då regeringen nu fått Vänsterpartiets stöd? Precis, vi vet ju ännu inte riktigt hur Centern reagerar. Vi har ju försökt nå dem och fått nej. De ska ta beslut här under morgonen, tror vi. Men Vänsterpartiet alltså kommer att släppa fram Magdalena Andersson som statsminister idag. Därför att vi nu har en uppgörelse och den viktigaste frågan för oss har ju varit pensionerna. Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Socialdemokraterna är överens om att från och med nu och framåt efter valet så ska vi samarbeta. Behövs Vänsterpartiets mandat för att bilda en ny regering så behöver man också förhandla och samtala med varandra för att komma överens om en helhet som alla partier kan acceptera. Finns det ingen risk nu att ni kommer förlora Centerpartiets röst imorgon? Ja, det är naturligtvis Centerpartiet som tar ställning till det. Där har ju Annie Lööf varit tydlig tidigare med att hon avser att trycka gult. Om hon tar någon annan ställning på, med anledning av det här, det får ju hon i så fall så återkomma till, kommer hon säkert att göra. Ja, det är rafflande in i det sista. Tove Livendal är här, politisk chefredaktör på Svenska Dagbladet. Och Sina Al-Dawani som är delarskribent på Aftonbladet. Välkomna. Om vi börjar med dig, Sina, var det en väntad överenskommelse som kommer igår kväll? Jag kan inte säga att jag visste helt säkert att det var så det skulle bli. Men jag tror ändå att många blev lättade när de ändå kom fram till den här överenskommelsen. Att sen nu har de kommit överens efter alla de här förhandlingarna. Så både ja och nej kan man svara så. Rihanna, vad säger du? Jag tycker att det var väntat därför att det fanns egentligen ingen annan väg att gå. Magdalena Andersson var också väldigt tydlig när hon talade inför detta, som den här förhandlingen, så var det ju någonstans att jag är säker på att vi kommer att kunna hitta en väg för att stärka pensionerna så att det inte ska behöva äventyra regeringsombildningen. Och det är ju att säga, säg vad ni vill ha så ordnar vi det. Så att det var väntat att de skulle komma mål. Jag tycker också att det var, det är på något sätt... De vet vad de gör. Att lämna det den tidpunkt de gjorde innebär ju också minimalt med tid för andra att agera på det. Finns det några oklarheter i det de sa igår? Nej, det gör det ju. Därför att när Magdalena Andersson och Märta Stenevi sen frågade sig Aktuellt om vad det här innebär och ifall de hade förankrat med Centerpartiet att de nu skulle samarbeta med Vänsterpartiet så blev det tyst i några... någon sekund extra sådär och det här är ju ett sätt att försöka lösa en omedelbar fråga. Den ursprungliga omöjligheten i detta att Centerpartiet vägrar samarbeta med Vänsterpartiet, utåt sett i alla fall, den kvarstår ju och det är det vi väntar på en reaktion på. Ja, precis. För vi har ju inte hört någonting från Centerpartiet än. Som sagt, de sägs återkomma, eller att de ska återkomma nu under morgonen med ett besked om hur man tänker rösta. Vad säger du om det här? Har Socialdemokraterna här överträtt den här linjen som Centerpartiet har dragit? Nej, det skulle jag faktiskt inte säga att de har. Och dessutom så blir det väldigt märkligt om Centerpartiet skulle släppa igenom en budget som är förhandlad med Sverigedemokraterna. När de har haft så högt tonläge alla de här åren och sagt att vi är den enda garanten mot att SD får inflytande. Och sen plötsligt, några månader innan valet, så ska de släppa igenom Sverigedemokraterna. Det verkar inte så smart. Samtidigt har de ju varit tydliga med att de inte vill då samarbeta med Vänsterpartiet heller. Finns det något utrymme här för Centerpartiet att agera? Ja, men det tror jag. Dels så tror jag att de har ju inget annat alternativ. De kan inte släppa igenom en SD-förhandlad budget. Och dels så har de ju faktiskt inte direkt förhandlat med Vänsterpartiet. Men sen på lång sikt så tror jag att Socialdemokraterna också måste fundera på det här. Och dra av det här plåstret som är Vänsterpartiet. Ta med dem in i regeringen. Precis som man har gjort med Miljöpartiet som borgarna tidigare kunde varna för att de skulle få makten. Och sen nu ser man att nu sitter de i regeringsställning. Gör likadant med Vänsterpartiet så kanske man kan slippa det här i framtiden. Men vad kommer Centerpartiet säga om det, tror du? Jag tror att Centerpartiet har legat samhällösa, eller en grupp i alla fall har gjort det. Därför att det är precis som Gina säger, att
utåt sett så kan man säga nej, vi har inte formellt samarbetat med varandra, för vi har talat med varandra liksom på varsitt håll så att säga. Men tänker motsvarande situation med den andra sidan så att säga, så skulle ju inte vänstersidan acceptera bilden av att här har inte försiggått några förhandlingar. Det är bara så att formerna är lite knöliga för det. Så att nu får ju Centerpartiet, det är ju det som också är väldigt taskigt får man säga av Socialdemokraterna och Magdalena Andersson, att släppa det här så sent. Lämna minimalt med utrymme för Centerpartiet att agera och få någon ny förhandlingsrunda. De är istället för ett väldigt fullbordat faktum nästan. Innan vi går på lite längre sikt hur det här påverkar politiska landskapet. Släpps Magdalena Andersson fram som statsminister idag, ja eller nej? Ja. Ja. Budgeten, går den igenom, ja eller nej? det är mer tveksamt. Ja. Vad säger du? Jag tror det. Jag tror det. Men, ja. Också ja. Men som sagt, på sikt, vad betyder det här? Alltså, vad får vi politiskt landskap? Det är ett val som kommer om drygt halvår. Ja, vi är ju fortsatt i den här situationen där det är otydligt. Både att konturerna kring regeringen är otydliga och konturerna till vem som tillhör oppositionen. För det är ju det, är det Centerpartiet gör, att de ena sidan de stödjer regeringen av rädsla för ett annat alternativ och samtidigt så vill man vara opposition. Och där har vi levt med ganska länge nu, och jag tror att om inte väljarna skakar om de här tärningarna ordentligt i nästa val så kommer det här vara en realitet. Och det som kan vara positivt i detta, det är att riksdagen får en större betydelse. Mm. Kristdemokraternas ledare Ebba Busch twittrade igår och skrev då att Centerpartiet tidigare röstat rött för Kristersson med motiveringen att inga ytterkantspartier ska få inflytande. Står Centerpartiet fast vid sin linje eller byter man nu? Ja, hur ska Centern motivera sitt val nu, hur hon nu agerar? Nej, men alltså så här är det ju, att är det så att de inte släpper igenom Socialdemokraterna, då har de ju släppt igenom Sverigedemokraterna. Och de har haft så hög svansföring kring det. Så det är antagligen deras enda alternativ nu. Båda sidorna kommer ju hävda att en röst på dig betyder en röst på ytterkantspartiet respektive då. Blir det här ett val i höst som egentligen, där man ska ta ställning till vänstern eller till Sverigedemokraterna? Det är ju det som den breda mitten har jobbat med ganska länge. Vilken av de här, det passiva stödet eller så småningom då budgetsamarbetet, får man acceptera. Och det är ju någonstans den här förnekelsen som har varit under lång tid, att förhoppningen, att önsketänkande ska göra att vissa partier försvinner, och så är det inte. Och jag tror att det vi ser nu är ju liksom den här smärtsamma, du sa, använder det här uttrycket, att riva av plåstret, att det är ju precis det handlar om, att acceptera demokratin även när utfallet är så som man inte skulle önska. Ja, som sagt, klockan 9 idag så hålls statsministeromröstningen, den här budgetomröstningen, schemalagd till 16. Mm, det är en spännande dag idag, denna superonsdag. Tack till er båda för att ni kom hit den här morgonen. Ja, god morgon. Det är den 24 november och det som kommit att kallas för superonsdagen i svensk politik. Om knappt 2 timmar då kan Magdalena Andersson bli Sveriges första kvinnliga statsminister någonsin när riksdagen röstar. Sent igår kväll så kom ju beskedet att regeringspartierna har nått en överenskommelse i pensionsfrågan med Vänsterpartiet och är redo, och vänstern är där med redo att släppa fram Magdalena Andersson som ny statsminister. Centerpartiet har ju tidigare sagt att man kommer att acceptera henne. Än så länge har vi inte hört om de har bestämt sig nu. Oavsett hur det går så blir det också en budgetomröstning, och detta är klockan 16 i eftermiddag. Så är det. Om ni kollar på SVT under dagen så missar ni ingenting. Elisabeth Malmerstein är här, inrikespolitisk kommentator. Blir Magdalena Andersson den nya statsministern? Det korta svaret är ja. Det är utrett och klart. Ja, det skulle jag nog vilja hävda att det är. Den här överenskommelsen som ju kom i sista minuten, 11:e timmen igår kväll, vad innebär den mellan regeringen och Vänsterpartiet? Den här novemberöverenskommelsen består av 2 delar kan man säga. Dels mer pengar till de pensionärer som har det sämst ställt, som ju blev den fråga som Vänsterpartiet lade mest krut på i de här förhandlingarna. Dels ett avtal om samarbetsformerna
som innebär att Vänsterpartiet ska ha inflytande som en del av regeringsunderlaget. Man skriver till exempel att en eventuell framtida S-ledd regering kommer behöva söka stöd i riksdagen för sin budget, alltså förhandla fram den och få stöd för den i riksdagen. Exakt vad det innebär, det framgår inte, och här tror jag att Socialdemokraterna och Vänsterpartiet sannolikt kommer göra lite olika tolkningar. Alltså igår sa Magdalena Andersson att det är aktuellt, att det avgörs av valresultatet, medan Nooshi Dadgostar betonade att det här handlar om ett budgetsamarbete med hela underlaget, det vill säga inklusive Centerpartiet. Mm. Och när det då gäller de här pensionsförhandlingen, då skruvades det också på för att det skulle passa då båda parterna här. Hur ser egentligen det här förslaget ut? Det handlar om 1 000 kronor mer i månaden. Upp till 1 000 kronor mer i månaden. Ja, här får man säga att de har varit ganska kreativa. Alltså, istället för att höja garantipensionen, vilket hade riskerat att spräcka den här pensionsarbetsgruppen, så gör man en helt ny modell med ett så kallat garantitillägg till bostadstillägget, och det ingår inte i pensionsgruppens fögderi. Och eftersom Vänsterpartiet också ville att det här skulle börja betalas ut redan före valet, så gör man en slags skatteåterbäring från augusti. Alltså pensionsmyndigheten hade inte hunnit införa det här till augusti, så nu gör man det på skattekontot istället. Mm. Och ja, kommer det här bli verklighet? Vet vi det? Det finns inga garantier för. Alltså, VS och MP har ju som bekant inte majoritet, så att visst, det är möjligt att fler partier kan ansluta sig till det här i riksdagen. Exempelvis Sverigedemokraterna, som de brukar gilla den här typen av förslag. Och det skulle förstås inte vara Magdalena Anderssons drömscenario, men vad ska hon göra? När det gäller Centerpartiet är jag mer osäker. Där tror jag det avgörs av hur och när det här förslaget läggs på riksdagens bord. Men du, Centerpartiet, du var ju tvärsäker här när jag frågade dig om hon blir statsminister. Har det här inte gjort att regeringen har passerat deras linje om att förhandla med vänstern? När det gäller att trycka gult, att släppa fram Magdalena Andersson, nej, där tror jag faktiskt inte att det har förändrats, eftersom Centerpartiet har ju fått igenom sina krav, det vill säga förslagen om stärkt äganderätt i skogen, mer flexibelt strandskydd och LAS. Dessutom så tror jag att Centerpartiet ogärna i det här läget skulle vilja riskera att få skulden för liksom fortsatt regeringsröra. Mm, men när det gäller budgeten så ser det kanske annorlunda ut från Centerpartiet? När det gäller budgeten så kan det absolut se annorlunda ut för Centerpartiet. Varför då? Ja, men så här är det ju. Alltså, Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna har 154 mandat. Så ska regeringens budget gå igenom riksdagen ograverad, alltså utan de förändringar högeroppositionen har lagt fram, ja, då krävs det att både Centerpartiet och Vänsterpartiet röstar för regeringens budget i slutvoteringen. Vänsterpartiet har sagt att de ska göra det. Men jag skulle inte bli allt för förvånad om Centerpartiet, för att markera mot det de uppfattar som en vänstergir av Magdalena Andersson, faktiskt väljer att följa praxis och lägga ner sina röster i slutvoteringen. Skulle de göra det, ja, då går MKDSDs motförslag igenom. Å andra sidan ska man också veta att i regeringens budget så finns det pengar till skogsägare för att ersätta dem. Och det är möjligt att det krävs för att den här skogspropositionen ska bli verklighet. Så det blir en spännande eftermiddag. Men de här... Vi söker ju Centerpartiet och har gjort nu under morgonen, kommer fortsätta göra det. När tror du att vi får ett besked därifrån? Ja, eftersom budgetdebatten börjar någon gång efter 10 när statsministeromröstningen är över, så utgår jag ifrån att vi får besked för dess. Mm. Har Annie Lööf sovit många timmar i natt? Det har nog ingen av inblandade, skulle jag tro. Nej. Men du, går det att peka ut någon vinnare här då, efter det vi var med om igår kväll? Magdalena Andersson är såklart en vinnare i och med att hon faktiskt blir vald till, om inget alldeles väldigt, väldigt oväntat sker, så blir hon ju vald till statsminister idag. Men jag skulle ju säga att Nooshi Dadgostar också är en tydlig vinnare. Alltså, med det här samarbetsavtalet så kan de gå till val och ändå säga att det de vill genomföra, deras löften, ändå skulle kunna bli verklighet. Och förutsatt förstås att det blir en rödgrön regering. Dessutom innebär skrivningarna att en eventuell S-ledd regering inte kan göra ett avtal med andra partier där man utesluter Vänsterpartiet från inflytande, som man gjorde i januariavtalet. Och
till sist så är det ju också förstås en fjäder för hatten för Vänsterpartiet att vara det parti som driver igenom förändringar för de förbättringar för de sämst ställda pensionärerna. Det ligger ju helt i linje med Vänsterpartiets ambition att växa bland LO-väljare. Nu har man då löst det på kort sikt i alla fall, köpt sig lite tid. Sen så är det ett val i höst. Alltså vad betyder den här överenskommelsen för Magdalena Anderssons möjlighet att bilda regering? Hennes stora utmaning framöver det blir ju att få ihop Centerpartiet och Vänsterpartiet. Och det är inte enkelt med tanke på att de två partierna står på motsatta sidor i den ekonomiska politiken. Å andra sidan så har ju Centerpartiet egentligen inget realistiskt alternativ om de vill ha inflytande men samtidigt göra allt de kan för att Sverigedemokraterna inte ska få inflytande. Men fram till valet så kommer de behålla den här muren mot Vänsterpartiet väldigt tydligt. Alltså de kommer inte glänta på någon dörr mot Vänsterpartiet. Och möjligen att de gör det efter valet i så fall. Det politiska landskap vi ser här nu, kommer valet i stor del att handla om Vänsterpartiet eller Sverigedemokraterna? Ja, regeringsfrågan kommer vara en väldigt stor fråga i det här valet, det är alldeles övertygad om. Och då kommer ju de frågorna att vara stora förstås. Viktor Bart Kron, Expressen, skrev att den politiska mitten dog i direktsändning. Den här lösningen som Annie Lööf förfäktar om att man ska få till ett samarbete mellan Moderaterna och Socialdemokraterna i en slags bred mitt, den var väl så att säga inte särskilt trolig ens före detta. Tack för det, Elisabeth Malmsten, och du kommer tillbaka under morgonen och kommer att jobba med detta under hela dagen. Yes. Ja, det är en riktigt kall morgon som vi har längst i norr med temperaturen neråt 25 minusgrader. Och även under dagen så fortsätter det vara kallt för norra Norrlands del och delvis rätt så klart i de allra nordligaste delarna. I söder är det dock milt istället, det kan bli uppåt 10 grader ut vid västkusten. Vi får ganska mycket moln här i Götaland medan det i Svealand kan bli en del sol. Också i Östersjölandskapen här så kommer nog solen att visa sig. Sen får vi in ett område med snö och blötsnö västerifrån över Jämtland Härjedalen fram på dagen. Och till ikväll så rör det här sig vidare ut mot delar av Norrlandskusten och det kommer vara ganska blöt nederbörd som faller på kalla vägar och därmed så är det stor risk för halka här i norra Svealand och södra Norrland där vi har temperaturer nära 0 grader. Norr om det här så är det fortsatt kallt och snöfallet rör sig vidare norrut. Längst i söder så kommer molnen breda ut sig allt mer och det blir en ganska gråmulen kväll med flera plusgrader och en del dis och dimma som kommer bildas här framförallt i delar av Götaland och södra Svealand. Sport då, Rickard. Vi börjar med fotboll. Ja, Malmö FF såg ut att gå mot sin första Champions League-seger igår. Men det blev inte så. En straff satte stopp för det. Lin hade först orsakat, men sen räddat en straff. Zenit hade fått en spelare utvisad och ett mål bocka MFF-protester. Och den här gången lyckades inte Dalin stå i vägen. Sista drömmen om fortsatt Europaspel glidade dem ur händerna. Det var skrattretande. Jag visste inte hur jag skulle reagera. Jag bara skrattade. Det kändes lite skumt i slutet, men ja, det var domarens beslut. Jag kan inte göra något åt det. Och det känns jävligt surt att vi inte får 3 poäng eftersom vi var mycket bättre. Bordtennis-VM har börjat riktigt bra för Sverige. Anton Kjellberg, han vann enkelt mot tjecken Jan Karik med 4-0 i första omgången. Och det blev segrar för samtliga blågula herrar och damer i de första singelomgångarna i Houston. Där ser vi honom också, Anton, när han tar hem den matchen. Vi går vidare till hockey. Igår så sände vi från SCHL där 3 svenska lagar vidare till kvartsfinal. Leksand hade ett tufft utgångsläge inför returen mot Klagenfurt. Efter att ha förlorat med 4-0 i Österrike krävdes mer i hemmareturen. Och när det väl gällde fanns det verkligen inget att klaga på. Och det var ungdomarna som gjorde det när Leksand utklassade sin motståndare. 18-årige Isak Rosén blev tvåmålsskytt redan i första perioden. Och 20-årige Emil Heinemann gjorde 3 mål i matchen. Här det snygga sista till 7-1 när Leksand vann med 8-1 till slut. Och nu är det Klagenfurt som åker ut. Oj, där det som skapade de bästa chanserna. Först Dennis Everberg i spel 4-5 och sen var det Lukas Ekestal Jonsson som provade lyckan.
Med 8 minuter kvar att spela tog Rögle ett stort grepp om åttondelsfinalen när Dennis Everberg satte 2-1 i matchen, vilket betyder 6-4 totalt. Zürich försökte sen pressa på, men då satte Adam Edström 3-1 i öppen kasse och Rögle vidare till kvartsfinal. Leksand får nu möta Frölunda i kvartsfinal. Rögle möter Sparta Prag. Växjö och Skellefteå är däremot utslagna. Curlings A-lag Hasselborg har kommit igång efter en trög start på EM. Igår kväll slog man Estland med 7-4 och idag möter Sverige Tyskland. Du kan se matchen klockan 14 i SVT1 och på Play. Tack för mig. Statsministeromröstningen är ju bara knappt 2 timmar bort och efter regeringsavtal med Vänsterpartiet igår så har ju Vänsterpartiet lovat att släppa fram Magdalena Andersson som statsminister nu idag. Magdalena Andersson har fått frågan att komma hit och tackat nej. Tobias Baudin är här istället, Socialdemokraternas partisekreterare. Ja, Magdalena Andersson väljs idag, er budget röstas igenom idag. Om Centerpartiet är med er, är de det? Ja, det får vi se. Det är helt upp till Centerpartiet. De har ju inte ingått i de här samtalen och förhandlingarna som vi har haft med Vänsterpartiet. Så vi får se. Men jag kan ju hoppas det. Att, det här är ju en väldigt bra budget. Det tror jag också Centerpartiet såklart tror jag de tycker. Det är en bra budget för vanligt folk och en bra budget som tar sig an de samhällsproblem som vi som parti ser. Så jag hoppas verkligen det. Vi har försökt nå Centerpartiet naturligtvis. Och jag antar att ni har lite andra ingångar. Har ni inte hört någonting här under kvällen, natten, morgonen? Nej, det är klart att det finns samtal såklart med Centerpartiet, men den här frågan den avgör de som parti och det har jag allra största respekten för. Och vi har ju då förhandlat en budget ihop med dem som ligger på bordet nu. Uppgörelsen med Vänsterpartiet handlar dels om pensioner, ersättning av pensioner, men också att regeringen kommer att budgetförhandla med Vänsterpartiet om Vänsterpartiet framöver blir en del av regeringsunderlaget. Mm. Är inte det just det här som Centern skulle kunna reagera mot? Ja, det här handlar ju om framtiden, vad som händer efter nästa val och vilka partier som ingår då och aktuella för förhandlingar. Det återstår ju att se, men det handlar ju om att de som ska tolerera en statsminister med och förhandlar, och det tycker jag någonstans är väl rimligt för demokratin. Och en sak är väl säkert, även om jag är väldigt positiv, tror vi kommer en bra valrörelse, så 50% kommer vi inte att nå, så någon form av förhandling kommer ju att behöva göras. Men det måste ju sticka i ögonen på Centern som har dragit den här linjen. Är ni rädda att tappa deras stöd? Ja, det handlar ju inte om den, vill jag vara tydlig med, om den budget som ligger på bordet idag. Det är inte det vi har pratat om, utan det här är framtiden och det här väldigt bra pensionstillägget som nu görs, den kommer ju nu träda i kraft i augusti nästa år. 1000 kronor till 700 000 pensionärer. Är det 1000 kronor till alla de 700 000? Ja, det kommer bli lite olika på exakt hur, men det kommer röra sig kring en 1000 kronor skattefritt till 700 000 pensionärer som verkligen har sett till att Sverige har funkat och jobbat och nu får de också förstärkta pensioner och det är de värda. Upp till 1000 alltså. Och vi ska väl säga det att det här är ju en proposition som kommer läggas fram. Det är inte 100 säkert att den röstas igenom, eller? Nej, alltså det här är ju för nästa års budget, vårändringsbudgeten som kommer. Men jag har väl svårt att se att så många skulle tycka att det här var dåligt. Jag tror att många partier, inte minst, och Centerpartiet också, tror jag tycker att pensionärerna behöver bättre pensioner. Och det här riktar sig just till de som har de sämsta pensionerna, och det är 700 000. Men det här är ju en korrigering av bostadsbidraget som ni löser detta på, kan man väl säga. Av de här 700 000 så är det bara 200 000. Som har ett bostadsbidrag? Ja, det här blir ett pensionstillägg till det bostadsbidrag som redan finns. Så att det kommer att träffa 700 000 pensionärer. Det kommer att göra redan i augusti nästa år. Vi gör det på det här sättet för att det också blir väldigt pricksäkert att göra de här nödvändiga förstärkningarna av pensionerna. Jag vill bara tydliggöra att vi är inte nöjda som parti. Vi kommer fortsätta kämpa för höjda pensioner, inte minst att höja den allmänna pensionen. Det låter på dig som det här är en toppen idé då. Varför har det tagit så otroligt lång tid att släppa igenom den när Vänsterpartiet har sagt det från för ganska länge sedan? Men vi har ju gjort väldigt, väldigt mycket. Alltså, vi har höjt garantipensionen, vi har höjt bostadstillägg, vi har gjort ett extra pensionstillägg. Vi har också avskaffat den, tycker vi, orättvisa pensionärsskatten som den förra alliansregeringen införde. Så att vi har gjort mycket och det här blir nästa steg. Men vi är inte nöjda. Vi vill också att den allmänna pensionen ska höjas och att det så kallade respektavståndet, alltså ska lönas att arbeta, blir ännu tydligare. Så det kommer mer om jag får bestämma kring pensionerna. Men det verkar kunna komma mer vänsterpolitik också då, om ni får styra fram. För de har ju då krävt att budgetförhandla och visat nu vid ett antal tillfällen att de kan få igenom sina förslag. Är det så att om man röstar på Socialdemokraterna så får man räkna med Vänsterpartiets politik? Ja, man röstar på oss. Ju fler som röstar på oss, desto mer socialdemokratisk politik blir det. Sen får vi se vad som händer efter nästa val. Men någonstans tycker det är rimligt. Ska man så tolerera
en statsminister ingå i ett regeringsunderlag. Det är klart att man måste få samtala eller förhandla om hur ska det där se ut. Så en röst på Socialdemokraterna innebär att vänstern får inflytande? En röst på Socialdemokraterna innebär att det blir mycket socialdemokratisk politik. Och ju fler som röstar, och röstar 50%, då behöver inte falla med någon. Men inte ens så optimistiska jag. Tobias Baudin, partisekreterare, tack så mycket för att du kom hit. Malin. Ja, tack för det, och jag säger god morgon och välkommen till Elisabeth Svantesson, ekonomisk politisk talesperson för Moderaterna. God morgon. Vi börjar med då gårdagens besked, en överenskommelse nu då mellan Vänsterpartiet och regeringspartierna som gör att Vänsterpartiet kommer att släppa fram Magdalena Andersson. Vad är din reaktion på den här uppgörelsen? Att man till slut skulle komma överens om någonting, det var ju ganska väntat. Det har ju varit rörigt på vänstersidan under ganska lång tid. Först förhandlade ju Centerpartiet med regeringen om strandskyddet, och nu har Vänsterpartiet förhandlat om pensionerna. Till slut lyckas man ena sig i, ja, inte 5 i 12, men 5 sekunder i 12. Mm. Är det skönt, tycker du, att det nu verkar som att den här statsministeromröstningen idag då kommer att gå igenom, att Magdalena Andersson blir statsminister? Nej, jag tycker ju inte att det är skönt. Jag tycker att vi behöver en annan regering. För vad man också ser vad frågorna har handlat om de senaste veckorna, det har inte handlat så mycket om de riktigt stora problemen som vi har. Att Centerpartiet släpper fram regeringen på grund av strandskyddet, de borde ju ställa krav, tycker jag, på att Sverige ska bli tryggare. De borde ställa krav på att vi får fler poliser, bättre polislöner, satsa på jobben. Men där har inte diskussionen varit, och det tycker jag är väldigt synd. Mm. Centerpartiet har ju inte gett något besked än om hur de kommer rösta under dagen idag, varken då i statsministeromröstningen eller senare i budgetomröstningen. Har ni från Moderaterna, från oppositionens håll, gett upp hoppet om ett samarbete med Centerpartiet? Men det vill... Idag blir ju alltså tredje gången som Centerpartiet röstar fram en socialdemokratisk statsminister, bara inom loppet av några år. Och vi får se hur de gör med budgeten. Det är mycket möjligt att de också trycker grönt för Socialdemokraternas budget. Och det säger väl någonting i vilket lag de ändå vill vara. Och därför så ser vi väldigt tydligt att de är på vänstersidan nu. Jag beklagar det, för jag tycker det finns så mycket borgerlig politik som behöver genomföras. Mm. Du hade också hellre sett att andra frågor hade lyfts nu. Men om vi tar pensionsfrågan. Vi har Tobias Baudin säga här att han har svårt att se att någon skulle tycka att det var dåligt att de pensionärer med sämst ekonomi nu då ska få ett bättre ekonomi med det här förslaget. Vad säger de där? Men det är lite hyckleri från Socialdemokraternas sida. Den budget som är huvudförslag, den budget som vi har lagt, där stärker vi för pensionärerna nästan dubbelt så mycket som Socialdemokraterna gjorde när de la sin budget. Och nu vill man försöka ta på sig äran på grund av vänsterns förhandling. Vill man 1 januari stärka pensionärers ekonomi, då ska man alltså rösta ja till vår budget. Röstar man nej till vår budget, så försämrar man ju i början på nästa år då pensionärers ekonomi. Så att fler vill stärka för pensionärer, det är i grunden bra. Så ska vi ta, såklart, läsa igenom ordentligt och se när väl förslagen kommer. Om vi kommer säga ja till just det här förslaget, men att stärka pensionärers ekonomi är ju självklart. Mm. Så spontant tänker du att det här är ett bra förslag? Jag tänker att det är bra att de sämst ställda pensionärerna får det bättre. Därför att det är många som har tufft, men vi måste ju också se förslaget. Det finns ju inget förslag än. Det kommer någon gång under nästa år. Mm. Hur ser du på oppositionens chanser att få igenom det här den budgetreservationen som ni har lagt fram? Vi har ingen budgetreservation. Det här är historiskt. Det är vi som har huvudförslaget. Det är alltså regeringspartierna som har reserverat sig idag. Och vinner vårt förslag, ja, men då kommer vi kunna höja polisernas löner i en tid när poliserna behöver bli fler. Vi kommer att se till att hela rättsväsendet får pengar. Vi kommer att se till att de som är långtidsarbetslösa kan få hjälp att komma tillbaka. Så vi gör mängd förbättringar. Jag hoppas verkligen, och det hänger ju på Centerpartiet, att de kan tänka sig att då släppa fram vår budget. Den skulle göra skillnad för Sverige i en tid när vi har stor otrygghet och när arbetslösheten är väldigt hög. Mm, det är ju bara ett knappt år kvar till valet. Vilken betydelse för vanligt folk innebär det vilken budget det nu blir på den här korta tiden? Magdalena Andersson har ju sagt att hon vill vända på varje sten. Och då ställer jag mig frågan. Om man inte ser att otryggheten är den stora frågan, hon verkar ju ändå prata om det, då måste man också handla. Se då till att rättsväsendet och polisen får de resurser som de behöver. Då borde man ju släppa fram den här budgeten. Fokusera på de riktigt stora problemen. Vi säger ju nej till pengarna i familjeveckan. Lägger dem på rättsväsendet, se till att fler kommer i jobb. Det är viktigt för oss. Mm. Om nu Magdalena Andersson inte röstas fram nu här klockan 9, hur redo är ni för ett sonderingsuppdrag?
Vi är alltid redo att bilda regering, men det är väl glasklart. Det är fyra partier som tänker rösta fram Magdalena Andersson. När Centerpartiet nu för tredje gången gör det, som jag sa tidigare, rösta fram en socialdemokratisk regering under de här åren, ja, då är det liksom, då är det så här det blir. Och jag beklagar det, därför att vi skulle behöva en annan inriktning och en annan regering. Mm. Tack Elisabeth Svantesson för att du kom hit den här morgonen. Omröstningen om statsministern är alltså 9:00. Nu är det nyheter. Och om hon väljs 9:00, alltså Magdalena Andersson, Socialdemokraternas ledare, så kan hon bli statsminister. Och det här blev möjligt efter att Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet slutit en uppgörelse om pensionerna. Ja, Magdalena Andersson kan alltså vara på väg att bli Sveriges nästa statsminister. För Vänsterpartiet väljer nu att släppa fram henne trots att de inte fick igenom höjda garantipensioner. Däremot fick de en uppgörelse om 1000 kronor mer i månaden till cirka 700 000 pensionärer i ett bostadstillägg från och med den 1 januari 2023. Kaffe? Gärna. Vad Centerpartiet tycker om uppgörelsen är ännu inte känt. Centerpartiet är ett självständigt parti och det är viktigt. De har inte varit med i de här förhandlingarna, utan de kommer naturligtvis nu att få ta del av den här överenskommelsen. Och viktigt för Vänsterpartiet, de är från och med nu en samarbetspartner på riktigt. Vi får ett inflytande och det spelar roll att Vänsterpartiet är med och släpper fram en ny regering. Kommer ni att rösta på regeringens budget också? Först kommer vi att rösta på vår egen budget och i andra hand då, i steg två, kommer vi att rösta på regeringens budget. I snart 10 års tid har Svenska kyrkan arbetat med en ursäkt för övergrepp som man anser har utförts mot det samiska folket. Idag kommer ursäkten att överlämnas i samband med en gudstjänst som leds av arkebiskopen Antje Schackelén. Och det här ses som en viktig händelse även bland unga samer. Idag ska Svenska kyrkan be om ursäkt för de övergrepp som det samiska folket har blivit utsatt för. En som är med i domkyrkan i Uppsala idag, Julia Rensberg, som bor utanför Jokkmokk och är ledamot i Samiska rådet. Jag kommer lämna en vittnesbörd bland annat om språk- och identitetsförlust. De var ju med och styrde egentligen svenska politiken och förbjöd samiska språket och ville ju att svenska skulle vara språket som talades. Så flera generationer, eller inte flera, men en eller två fick inte prata samiska i skolan. Så det har ju försvunnit bland annat från min familj då, på grund av politiken som kyrkan fört tillsammans med staten då. Det handlar bland annat om de så kallade nomadskolorna som Svenska kyrkan tog initiativ till. Och där skedde undervisningen på svenska. Men ursäkten idag har lika mycket med framtiden som med historien att göra. Ja, det är ju det. Och det är därför försoningsprocessen nu efter ursäkten är så otroligt viktig. Barn har drabbats av allvarliga biverkningar och fått skador i samband med könskorrigerande behandlingar. Någonting sjukvården inte berättat utåt. Det här avslöjar SVTs Uppdrag granskning. Leo påbörjade behandling med stopphormoner när han var 11 år. Idag har han diagnos benskörhet och förändringar på sina kotor. Och för att skydda Leo är hans mamma anonym i reportaget. Så ska inte en 15-årig skelett se ut. Ett friskt skelett som har förstörts av den här medicinen. SVT kan avslöja att Leo inte är ensam i att drabbas av allvarliga biverkningar. När Karolinska sjukhuset i maj i år stoppade alla nya hormonbehandlingar av barn och unga hänvisades det till potentiella biverkningar. Men förutom Leo har minst 12 barn drabbats. Och trots att läkare på sjukhuset känner till detta och att avvikelserapporter skrivits i flera av fallen menar ledningen att de inte nåtts av informationen. Varför säger ni inte som det är att ni har sett skador på barn här på sjukhuset? De här avvikelserna har inte kommit till mig. Så du känner inte till det här? Nej. Hur är det möjligt? Det är två olika enheter. Barnsjukhuset sköter den medicinska, barnmedicinska delen. Utredningen och den psykiatriska uppföljningen ligger på KID-teamet. 1,5 år efter att Leos skador upptäcktes har nu en avvikelserapport gjorts. Och Karolinska har också inlett en granskning av fallet efter SVTs intervjuer.
Var du bor kan påverka överlevnad i bröstcancer. De senaste 10 åren har överlevnaden vid allvarlig bröstcancer ökat, men skillnaden är stor mellan regionerna. Enligt Bröstcancerförbundet får inte alla samma chans till behandling som kan förlänga livet. En förklaring kan vara att regionerna gör olika prioriteringar kring hur man använder cancermediciner. Nu lokala nyheter. Det blir allt vanligare med bävrar i Stockholms län. Nyligen har en arbetsam bäver i Lina naturreservat i Södertälje skapat oro för kommunen. Här finns det ett bäverdämme som bävern och gör att till exempel den här vägen hotas. Så därför gäller det att hitta den här balansen av här får de härja fritt och här går det inte. Vi ska försöka se till att de får bo kvar här också. Antalet fall av sjukdomen TBE, fästingburen hjärnhinneinflammation, har ökat kraftigt. Hittills i år har cirka 500 fall rapporterats in och flest fall i Stockholms län enligt nyhetsbyrån Siren. Under sommaren kunde SVT Nyheter rapportera att antalet personer som vaccinerade sig mot TBE även minskat under pandemin. Ja, under onsdagen ser det ut som att det kan vara ganska soligt till en början, men sen tar molnen över allt mer. De kommer in söderifrån och framåt eftermiddagen kvällen så kommer det vara gråmulet. Under natten mot torsdagen sen så har vi ett regnväder som kommer in västerifrån, ser väl ut att passera här under torsdagen. Det följs av mycket moln och dessutom framåt natten mot fredagen så kan vi få en släng av möjligtvis snö eller blötsnö. God morgon, klockan är snart 28. Mycket politik i morgonstudion såklart. Om en stund så sänder vi en pressträff med regeringen och Folkhälsomyndigheten. Och då handlar det om åtgärder kopplade till covid-19-pandemin. Det är om några minuter alltså bara. Men först den här sena uppgörelsen. Ja, precis. För igår kväll då kom alltså beskedet att det finns en överenskommelse mellan Socialdemokraterna, ska jag säga, Miljöpartiet och Vänsterpartiet, som innebär att Vänsterpartiet nu kommer att släppa fram Magdalena Andersson i dagens statsministeromröstning. Mm. Vänsterpartiet kommer också rösta för regeringens budget efter att ha först då röstat på sin egen budget i första läget. Nooshi Dadgostar är Vänsterpartiets partiledare. God morgon. Är du nöjd? Jag är väldigt nöjd idag. Mm. Vad var det som gjorde att de här samtalen gick i lås igår kväll? Men knäckfrågan för oss var ju pensionerna. Vi har alldeles för låga pensioner i Sverige. Efter ett långt och slitsamt arbetsliv får ju många idag en chock när de går i pension därför att den är alldeles för låg. Så det har varit en kärnfråga för oss att få upp pensionerna. Vi vill ju se till egentligen att hela systemet lyfts upp. Alla Sveriges löntagare borde få höjda pensioner. Men det här är ett slags första steg och det är den största höjningen som har skett i det här systemet någonsin. Och det är 1 000 kronor extra i månaden skattefritt då för ungefär var tredje pensionär. Mm. Och vilka är då de, var tredje pensionär? Vilka är det här gäller? Det är ju gruppen som idag får garantipension. Och det är ju personer som har jobbat i omsorgen, kör buss, jobbar på restauranger. Ja, men personer som inte har de högsta lönerna men har jobbat länge, byggt upp vårt land men får alldeles för låg pension. Vi har ju Sverige ett pensionssystem som inte fungerar. Ja, det är därför vi nu börjar med att lyfta dem och göra en väsentlig höjning. Så är det här rent av då en höjning av garantipensionen? Det är ju den gruppen det handlar om det här och det är därför det heter garantitillägg. Så har man någon form av garantipension så kommer man att ta del av detta. För det där, för de som får de här 1 000 kronorna, de är väl glada för dem och struntar i liksom teknikaliteterna. Men det här verkar vara otroligt hårklyveri och komplicerat för er som jobbar med det. Alltså, varför säger man inte bara rakt ut att det är en höjning i garantipensionerna? Det tyckte jag inte mig höra igår. Det är väldigt likt, det får jag ge dig. Det är ett garantitillägg, det är en annan konstruktion helt enkelt. Och det är för den, det är samma grupp det gäller.
700 000 pensionärer, så det är en väldigt stor grupp. Har det att göra med att man inte vill stöta sig med de andra partierna som sitter i pensionsgruppen? Det är en fråga du får ställa till Magdalena Andersson, tror jag. För mig har det inte någon större betydelse, utan det viktigaste för mig har ju varit att få upp pensionerna väsentligt. Det viktiga är att det ska inte handla om tior heller, utan vårt pensionssystem är trasigt. Och det är därför varit viktigt för oss att det är 1000 kronor skattefritt i månaden. Du, en annan knäckfråga för er har varit det här med samtal, förhandlingar med regeringen för att då ge era röster för eller era mandat för att släppa fram Magdalena Andersson i det här första läget och sen också när det handlar om budgeten. Vad var det egentligen ni kom fram till där? Men vi har ju sett under den här mandatperioden att det går inte att skapa stabilitet när man inte pratar med varandra. De som släpper fram de partier, ingen har ju 50%, de partier som släpper fram en ny regering måste kunna prata med varandra för att ha en helhetsbild av vilken politisk inriktning man ska ha. Och det menar jag egentligen är grundläggande demokratiska principer som vi nu är överens om mellan de här tre partierna. Mm. Och när kommer det då börja gälla liksom direkta förhandlingar? Det talades här om framåt och sen hörde vi igår också att så här, efter valet beroende på vilka mandat respektive parti får och så vidare. Nej, men det är från och med nu och framåt som vi är överens om de här principerna. Och då ska det ju också efter valet räknas ju också in i detta. Men det är klart, man kan också se att det är kort tid fram till valet och det är ganska klart redan nu den politiska inriktningen. Så det viktigaste här nu framöver är att vi får till den här höjningen med 1000 kronor i månaden skattefritt för pensionärerna. Innan jag går frågar om lite Centerpartiets åsikter, när kommer de här pengarna? Det undrar säkert många. Augusti är det beräknat med första utbetalningen. Men det är väl inte genom riksdagen? Det ska först ska ni ha med en majoritet i riksdagen? Ja, först ska det genom riksdagen och sen ska det utbetalas. Så det är upp till bevis nu om de andra partierna vill stoppa en höjning av pensionerna. Centerpartiet återigen har vi ju inte hört någonting ifrån sen ni presenterade uppgörelsen igår kväll. Finns det en risk att regeringen tappar stödet därifrån för att ni har lyckats för bra med era förhandlingar? Jag skulle tycka att det vore väldigt synd att Centerpartiet eller andra partier också, låt mig säga det, inte skulle vilja se till att Sveriges pensionärer får mer respekt och en höjd pension. Att det här skulle leda till så att säga att man drar undan sitt stöd. För det här är väl en fråga som väldigt många partier pratar om. Och då tycker jag att det är lite konstigt att man inte är beredd att också rösta för det i Sveriges riksdag. Ja, men idag handlar inte budgetomröstningen om det här förslaget, för det ligger inte med i budgeten. Nej, det handlar inte om, det ligger inte med i denna budget. Nej. Men framåt är det förstås så att vi behöver tala med varandra för att få stabilitet. Men också tycker jag det vore synd att man så att säga, slår bak ut för att vi nu höjer pensionerna ordentligt för 700 000 pensionärer. Det hoppas jag inte. Som sagt, klockan 9, en timme och 15 minuter kvar så ska rösta som statsministern Magdalena Andersson och sen lite senare budgetomröstning. Vad kommer hända idag? Vi kommer att släppa fram Magdalena Andersson efter att vi har gjort den här uppgörelsen om pensionerna. Och sen kommer vi att, så som du sa, första hand rösta på vår egen budget och i andra hand regeringens budget. Och anledningen till det är att vi faktiskt har fått in viktiga reformer när det gäller sjukförsäkringen. Sjukersättningen höjs. Det blir lättare att få sjukpenning. Det är väldigt många svenskar idag som blir utförsäkrade. Och det kommer vi att kunna stoppa nu och därför har vi tagit ställning för att rösta på regeringens budget i andra hand. Nooshi Dadgostar, vänsterpartiledare, tack för att du kom hit. Du får åka iväg till riksdagen. Ja. Och vi fortsätter förstås att söka Centerpartiet för en kommentar om hur partiet kommer att rösta under dagen idag. God morgon, klockan är 8:08. Det är inte ens en timme fram till att vi vet om Sverige kommer få sin första kvinnliga statsminister. Ny statsminister Magdalena Andersson, det ska ju röstas om det. Och om bara några minuter så håller Centerpartiet en väldigt intressant pressträff. Ja, precis. För från Centerns håll så har vi ju inte fått veta än hur de kommer att rösta nu under dagen idag. Både då i statsministeromröstningen klockan 9 och budgetomröstningen som är klockan 16. För igår så nådde ju då
Vänsterpartiet och regeringspartierna en överenskommelse. Hur Centern ser på den, det får vi se snart eller höra alldeles strax. Elisabeth Malmsten, välkommen tillbaka in i studion, politikkommentator här på SVT. Tommy Möller, professor i statsvetenskap. Välkomna båda två. Elisabeth, vi börjar hos dig. Vad kan vi vänta oss av presskonferensen som Annie Lööf nu har kallat till? Ja, men hon kommer ju berätta förstås hur de ska rösta de här två väldigt viktiga omröstningarna. Och av allt att döma så jag tror ju att de kommer trycka gult, det vill säga avstå i statsministeromröstningen och släppa fram Magdalena Andersson som statsminister i och med att Centerpartiet har fått sina krav uppfyllda när det gäller uppluckrat strandskydd, stärkt äganderätt i skogen och LAS. Men den stora frågan är ju budgeten. Och här skulle inte jag bli allt för förvånad om de faktiskt väljer att rösta för sin egen budget och sen inte delta i slutvoteringen. Och skulle de göra så, ja då går ju MKDSDs motförslag igenom och regeringens budget i sin helhet faller. Hur Tommy Möller, nu vet vi inte än då, men hur skulle det resonemanget se ut från Centerpartiets sida? När det gäller budgeten? Ja, för att precis som Elisabeth så är jag också övertygad om att man i den första omröstningen nu alldeles om en timme kommer att rösta eller lägga ner rösterna helt enkelt. Och då när det gäller budgeten så är det klart att det är mycket som talar för att de kommer att stödja budgeten eftersom de har fått vara med och förhandla och fått stora framgångar på olika områden. Skulle de avstå från att delta i huvudvoteringen, alltså bara rösta på sitt eget förslag, vilket ju är praxis som alla vet, så innebär ju det att oppositionens budget går igenom, och det innehåller ju då inslag som Centerpartiet i några delar har väldigt svårt att svälja. Bland annat har man förbundit sig till att stå för en mycket stramare migrationspolitik på sikt och så. Och dessutom innebär det ju att man då ger Sverigedemokraterna inflytande, vilket ju är ett mer överordnat mål för Centerpartiet. Mm. Sen har man också sina långsiktiga relationer att värna med Socialdemokraterna. Men jag är också helt öppen för det att man kommer att kunna också rösta nej, för att det blir mycket att svälja för Centerpartiet på en och samma dag. Man är mycket ovillig att, så att säga, bli en integrerad del i den här regeringskonstellationen som man de facto ändå är. Man är inte riktigt där än att man orkar sitta i samma båt som Vänsterpartiet också gör. Ja, men det här ska vi grotta mer i alldeles strax. Vi ska också säga god morgon till Andreas Öbrink, reporter och också fotograf Håkan Claesson som är på plats vid riksdagen. Ja, Andreas, vad kan du berätta om den här presskonferensen som börjar om bara några minuter med Annie Lööf? Ja, man sa ju redan igår kväll till journalister att man inte ville kommentera den uppgörelse som finns med Vänsterpartiet, utan istället ta kvällen och natten på sig att fundera och tänka igenom hur man ska göra. Och det är klart att det här talet om ett direkt budgetpåverkande samarbete framöver med Vänsterpartiet, det är precis vad Centerpartiet har sagt att man inte vill se. Det var ju en del av det här kontaktförbudet närmast, skulle man kunna kalla det, som fanns med i januariavtalet till exempel. Nu är det bara några minuter kvar tills Annie Lööf har sin pressträff. Då får vi ju se vad hon säger där. Jag skulle säga att det är omöjligt att ens gissa i det här läget. Andreas, vi det kommer... Det är ju så att man har en färdig framförhandlad deal med regeringspartierna. Och om man nu säger att man ska hålla sig till avtalet så följer man ju den. Men om det här har förändrat läget, det får vi se. Andreas, vi kommer strax tillbaka till riksdagen och till Annie Lööfs pressträff som börjar om några minuter. Tommy Möller då, den uppgörelse som slöts igår, vad betyder den för politiska landskapet framåt? Ja, kortsiktigt så innebär, nu är det inte så långt kvar till valet, men att vi får en regering på plats, och det kommer ju bli en ganska skakig resa alldeles oavsett hur det går i eftermiddag. Skulle det vara så att Magdalena Andersson får börja sin tid som statsminister att regera med oppositionens budget, så kan man ju säga rent principiellt så är det ganska dramatiskt. Som statsvetare skulle jag säga att i ett sånt läge borde regeringen avgå. Men nu har vi ju vant oss vid, det är tredje gången det sker i så fall sedan 2014. Så det är ingen större, så att säga, dramatik rent parlamentariskt. Men och sakpolitiskt så har ju då också Magdalena Andersson redan tidigare försökt spela ner betydelsen av ett sådant scenario, sagt att ja, de vill göra lite marginella förändringar. Det kan man ju då diskutera om det verkligen är frågan om det. Men det är klart att det kommer att bli en svår fortsatt svår parlamentarisk situation som regeringen har
med det läge som finns. Så det, sen är ju frågan då vad som händer efter valet, men det är ju en mycket större och svårare fråga, ännu svårare fråga. Elisabeth, du sa att du inte skulle bli förvånad ifall vi nu får höra från Centerpartiet att man kommer att rösta ner regeringens budget eller att regeringen inte kommer få igenom sin budget då i eftermiddag. Alltså jag vet ju inte, det skulle ju också vara, de skulle ju få mycket kritik för det just av de skäl som Tommy Möller lyfte fram här, det vill säga att man då låter Sverigedemokraterna få inflytande, vilket ju har varit en oerhört viktig fråga för Centerpartiet under väldigt lång tid, att hindra Sverigedemokraterna från att få inflytande. Dessutom så innehåller budgetpropositionen från regeringen pengar till skydd av skog eller ja, och det är möjligt att, eller till köp av skog, och det är möjligt att den här skogspropositionen som Centerpartiet värnar inte kan genomföras om man inte säger ja, röstar ja för budgeten. Samtidigt så har Centerpartiet ett stort behov i det här läget att markera att man tycker att Magdalena Andersson har girat för mycket åt vänster, och det finns en irritation inom Centerpartiet över det. Hade de inte då kunnat stoppa Magdalena Andersson och så i vidare förhandlingar tryckt på något sätt då? Jag tror Centerpartiet ogärna vill riskera att få skulden för fortsatt regeringsröra. I somras när det var den regeringskrisen så blev det ju lite så att de fick liksom ansvaret för den utveckling som blev, och det vill de nog inte upprepa. Vi får väl se, vi får ju besked här om någon minut eller. Ja precis, vi ska se om vi får upp livebilder ifrån riksdagen nu då när Annie Lööf alldeles strax eller när som helst kommer att lämna besked, alltså kalla till presskonferens nu vid klockan kvart över. Med risk för att jag får avbryta dig här nu då Tommy, för att Annie Lööf kommer fram här. Vad skulle du säga? Ja, nu är Annie Lööf på väg in här för att höra. Så vi pratar mer alldeles strax, och så lämnar vi över till presskonferensen med centerledaren Annie Lööf som nu alltså är på väg in för att ja, lämna sitt besked. Tycker vi släpper över här. Det är spännande att bara se henne gå. Vi gör det. Så. Ni får också jobba hårt de här veckorna. Ja, varmt välkomna till den här presskonferensen. Den turbulens som har visat sig i Sverige under de senaste månaderna har ju visat med all önskvärd tydlighet vad som händer när man ger ytterkanterna inflytande över processer. Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet blev ju överens i somras att fälla regeringen, men också det mittensamarbete som då ägde rum i form av januariavtalet och som har tjänat Sverige väl under de senaste åren. Genom att ingå januariavtalet så har ju Centerpartiet varit med och genomfört många bra reformer. Dels för att förbättra för människor att bo i hela landet, gjort viktiga insatser för jämställdheten, för klimatet, se till att människor utanförskap kommer närmare arbetsmarknaden. Och vi har också sett till att sänka skatterna rejält, inte minst för de med låga inkomster. Och samtidigt satsa stort på att stärka välfärden i hela landet. Och det är just den här typen av samarbeten som ger mest stabilitet och som har fokus på viktiga och riktiga reformer som tar Sverige framåt. Och vi kommer att fortsätta att sträva efter att fler partier inser att beroendet av ytterkanter inte är vägen framåt för att lösa de samhällsproblem som Sverige står inför. Centerpartiet är fortsatt beredda att ta ansvar för att Sverige ska kunna regeras, och vi vill inte ge Sverigedemokraterna regeringsmakt. Så vi är fortsatt beredda att ta ansvar för att Sverige ska kunna regeras samtidigt som vi håller Sverigedemokraterna borta från regeringsmakten. Vi väljer därför att släppa fram Magdalena Andersson som statsminister baserat på den överenskommelse som vi har om ett förändrat strandskydd, en modern arbetsrätt och en stärkt äganderätt för landets skogsägare. Och självklart så kommer vi att vara konstruktiva och samarbeta i många frågor. Men vi kommer inte att ha ett organiserat budgetsamarbete eller annat organiserat samarbete med regeringspartierna. Vi är ett fristående liberalt oppositionsparti som kommer att gå till val nästa år som ett självständigt alternativ. Vi är dock inte konstruktiva till vilket pris som helst. För att kunna regera och få igenom sin politik så krävs det att en regering
lutar åt mitten. Inte kantra åt varken höger eller åt vänster. Och i det perspektivet så är den socialdemokratiska vänstersvängen mycket oroande. Under de senaste månaderna så har Socialdemokraterna betonat sin idémässiga hemvist vänsterut. Samtidigt som man har satt sig i intima förhandlingar med Vänsterpartiet. Och tyvärr så kan vi konstatera att resultatet av de förhandlingarna och det avtal som igår kväll presenterades mellan Socialdemokraterna och Vänsterpartiet drar regeringen ytterligare vänsterut. Och som ni vet så har vår utgångspunkt i budgetomröstningen i eftermiddag varit att rösta på vår egen politik och vår egen budget. Vi har också sagt att vi ska överväga att rösta på regeringens budget under vissa förutsättningar. Och vi har nu övervägt detta. Och vi har konstaterat att vi är inte beredda att ta ansvar för hela den budget som regeringen har presenterat. Vi bedömer att innehållet i budgeten inte är tillräckligt bra. Den saknar insatser för att bryta långtidsarbetslösheten, stärka småföretagen. Den satsar för lite på rättsväsendet, samtidigt som en stor del av regeringens budget går till att höja bidragen och på köp av skog för privata skogsägare. Och vi kommer därför rösta på vår egen budget, vår egen politik och sen göra som vi alltid har gjort i opposition. Nämligen lägga ner våra röster i slutvoteringen. Och vi kan inte stötta en budget från en regering som rör sig långt vänsterut. Vilket vi tycker att den tillträdande regeringen gör. Och med de här beskeden som jag lämnar nu på morgonen så tar vi ansvar för att Sverige får en regering fram till valet nästa år. Vi håller Sverigedemokraterna borta från regeringsmakten och vi markerar vår självständiga position som ett liberalt alternativ i valrörelsen. Och vi kommer under tiden fram till valet samt efteråt vara öppna för lösning av olika frågor både med regeringen men också med de andra allianspartierna. Där stannar jag och öppnar upp för frågor. Då börjar vi med det. Vi ser på att ni nu kommer att medverka till att släppa fram en budget som är framförhandlad av Sverigedemokraterna. Ja, vi röstar ju på vår budget och tar ansvar för innehållet i den budgeten. Och samtidigt så sker det en dag då Centerpartiet ser till att vi får en regering. Får Sveriges första kvinna som statsminister i Sverige. Men det är så att om en regering rör sig vänsterut, då kommer vi inte att medverka till att en sådan politik genomförs. Men ni medverkar ju till att en budget som är framförhandlad av SD. Hur ser du på det? Vi är medvetna om den konsekvensen. Ja, för Centerpartiet är det enda partiet som inte har sett till att påverka regeringen med hjälp av Sverigedemokraterna under många år. Dels så har vi sett till under hösten 2018 att landa i ett januariavtal där Sverigedemokraterna då inte var med i ett sådant. Vi släppte fram en S-ledd regering genom januariavtalet. I somras, då Vänsterpartiet tillsammans med Sverigedemokraterna fällde en S-regering, så såg vi till att Socialdemokraterna fick fortsätta för att inte ge Sverigedemokraterna inflytande. Och tittar man på budgetfrågan så har Vänsterpartiet, Moderaterna och Kristdemokraterna under den här mandatperioden budgetförhandlat med SD. M och KD har gjort det nu igen i det alternativ som finns. Liberalerna har suttit i sådana förhandlingar och är beredda att ingå i ett regeringssamarbete. Och tidigare, för ett antal år sedan, så såg Miljöpartiet och Socialdemokraterna till att de sökte stöd och fick stöd av Sverigedemokraterna för att stoppa delar av alliansregeringens budget. Centerpartiet har inte agerat på det sättet någon gång. Jag känner mig väldigt trygg med att vi röstar på budgetar som vi har varit med och förhandlat och vi röstar på vår egen budget när vi är i opposition och därmed följer vi praxis. Men du talar ju samtidigt om att ni har stängt ut Sverigedemokraterna från inflytande. Är inte detta precis så ger de inflytande? Men så här, Centerpartiet kommer ju att se till att rösta på vår budget. Vi tar inte ansvar för att andra förhandlar eller samarbetar med Sverigedemokraterna utan det är för de partier som öppnar upp för förhandlingar och samarbeten göra. Jag tror att de allra flesta ser vad Centerpartiet gör för att inte samarbeta och förhandla med SD. Vi släpper idag fram en S-ledd regering för att vi inte vill ge nycklarna till Rosenbad till en högerkonservativ regering med Sverigedemokraterna i släptåg.
utan vi kommer att tolerera Magdalena Andersson som statsminister. Men vi kommer att rösta på vår egen budget helt enkelt för att den är bättre än regeringens. Ja, jo, du sa att ni tar ansvar för att Sverige går att regera och att det blir stabilt och så vidare. Men blir inte det lite svårare för Magdalena Andersson om hon ska liksom regera på någon annans budget och framtid? Det har ju Socialdemokraterna gjort under många gånger de senaste åren, och det är ju till syvende och sist regeringens ansvar att se till att få en budget genom riksdagen. Och jag kan konstatera att de igår kväll presenterade ett skriftligt avtal med Vänsterpartiet. Dels om samarbetsformer med Vänsterpartiet, men också med budgetpåverkande förslag på 7,5 miljard. Så att de rör sig nu vänsterut, och då får regeringen ta ansvar för att få sin budget genom riksdagen. Så det är det här avtalet, alltså det som hände igår då, det är det som är för mycket vänsterut. Inte att de tidigare då i själva budgetpropositionen har lagt fram en massa förslag som Vänsterpartiet också tycker om, så att säga. Det finns flera skäl till att vi väljer att rösta på vår egen budget. För det första så är det ju för att den innehåller en politik som ger Sverige en ekonomisk nystart. Vi tycker helt enkelt att vår budget är den bästa. Och nej men jag kommer svara på det. Det är flera skäl till att vi idag röstar på vår budget och sen lägger ner våra röster. Dels är det för att vår budget ger Sverige en nödvändig ekonomisk nystart. Sen följer vi den praxis som finns i riksdagen av att man faktiskt röstar gult i slutvoteringen när ens egen budget faller. Jag tycker det är rimligt i ett parlamentariskt osäkert läge att ändå hålla sig till de spelregler som finns. Och sen som jag sa inledningsvis så är inte regeringens budget tillräckligt bra. Både vad gäller att bryta långtidsarbetslösheten, stärka småföretagen och rättsväsendet. Men den har också allt för stora inslag av att höja bidragen. Och av den anledningen, tillsammans med att man nu också rör sig vänster ut med ett samarbetsavtal med Vänsterpartiet, gör att vi står fast vid att vi kommer trycka gult i budgetomröstningen i eftermiddag. Hur kommer det här att påverka era fortsatta möjligheter att samarbeta med Socialdemokraterna? Nej, men sedan i somras då januariavtalet föll så är ju vi ett oppositionsparti, och vi använder ju den gula knappen som de flesta partier i alla tider har gjort, nämligen att vi tolererar den här regeringen för att det inte finns någon annan möjlig regeringsbildare. Men i övrigt så har vi inget budgetsamarbete eller organiserat samarbete med regeringen, utan är ett fristående liberalt alternativ som inför valåret och efter valdagen söker stöd för att samarbeta med såväl allianspartier som med den nuvarande regeringen. Men hur tänker du att det ska se ut efter nästa val? Vem är din statsministerkandidat? Ja, vår statsministerkandidat kommer ju vara den som ger oss största möjlighet att få genomslag för vår politik. Valresultatet kommer ju vara helt avgörande, och sen hur de olika statsministerkandidaterna förhåller sig till sina respektive ytterkanter. SvD? Du säger att regeringens budgetförslag inte är tillräckligt bra. Är högeroppositionens budgetalternativ bättre? Det har vi inte tagit ställning till, utan vi har tittat på regeringens budget och om Centerpartiet aktivt kan gå in och stötta en helhet. Det är ett väldigt stort steg att göra det. Och då kan vi konstatera att den är inte tillräckligt bra vad gäller det politiska innehållet. Och utöver det så har man igår kväll suttit dels i förhandlingar med Vänsterpartiet, landat i ett skriftligt avtal om att man som regering väljer att gå vänsterut. Och en regering som ska tolereras av Centerpartiet för att få genomslag för sin politik, den måste vara förankrad i mitten. Men du säger att ni inte har tagit ställning till det. Har ni inte, det är ändå två alternativ. Konferensen med Annie Lööf, Centerpartiets partiledare. Och vi hörde hennes beslut då, eller partiets beslut. Man kommer släppa fram Magdalena Andersson som statsminister. Men man kommer inte att rösta på regeringens budgetförslag. Tommy Möller, statsvetarprofessor. Hur tänker du kring det resonemang man ändå la fram här? Ja, bara till de yttre förutsättningarna kan det ju förefalla lite egendomligt, eftersom Centerpartiet har haft ganska stort inflytande över den budget man nu ska rösta, i princip se till att den inte går igenom genom att man avstår rösta i huvudvoteringen. Samtidigt så, om man ska vara riktigt noga, här fick man ju också intrycket av att Vänsterpartiet har varit med och förhandlat om budgeten, vilket man ju inte har. Man har gjort uttalanden i media som då regeringen har försökt att ta hänsyn till, men jag skulle nog inte säga att inflytandet för Vänsterpartiet har varit särskilt stort i den budget man nu får.
Utan det här illustrerar ju då bara just det här som vi var inne på tidigare, att för Centerpartiet är det väldigt viktigt att det inte blir en del av regeringsunderlaget på det formella sätt som nu skulle skett då i så fall. Och att när man... Det var ett ord vi inte hörde här, och det var den breda mitten, och det var ett tag sedan vi hörde den, har jag tänkt på. För vad är den breda mitten? Ja, det är egentligen ett ingenmansland, men vad hon talade om nu, det var januaripartierna så att säga, men de hade inte majoritet. Utan vad man tidigare menade, det var ju de sex partier som ingick decemberöverenskommelsen, just med hänsyn till att man skulle isolera de båda ytterkantspartierna. Nu är Centerpartiet det enda partiet som inte kan tänka sig att samarbeta med något av de här båda partierna. Och det gör Centerpartiets ställning lite speciell. Centerpartiet är egentligen det mest ensamma partiet i svensk politik. Men går det att ha den positionen? Ja, en tid i alla fall. Alltså fram till valet kommer ju Centerpartiet inte ändra position. De kommer inte glänta på dörren till Vänsterpartiet överhuvudtaget, eftersom att de vill driva den här mittenpositionen och hoppas på en större samling där ett samarbete där både Socialdemokraterna och Moderaterna ingår. Men varken Socialdemokraterna eller Moderaterna eller något annat parti är ju intresserade av en sån lösning. Hörni, vi kommer prata mer om detta efter nyheterna, för det är strax dags för det. Det vi vet nu är alltså att Magdalena Andersson kommer att bli Sveriges 34:e statsminister och därmed också Sveriges första kvinnliga statsminister. Men regeringens budget kommer inte att röstas igenom, och detta efter beskedet då från centerledaren Annie Lööf. Hebba, nu är det dags för senaste nytt inne hos dig. För dig, Malin. Socialdemokraternas ledare Magdalena Andersson kan väljas till statsminister idag. Detta efter att Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet slutit en uppgörelse om pensionerna. Ja, Magdalena Andersson kan alltså vara på väg att bli Sveriges nästa statsminister. För Vänsterpartiet väljer nu att släppa fram henne trots att de inte fick igenom höjda garantipensioner. Däremot fick de en uppgörelse om 1000 kronor mer i månaden till cirka 700 000 pensionärer i ett bostadstillägg från och med den 1 januari 2023. Kaffe? Gärna. Vad Centerpartiet tycker om uppgörelsen är ännu inte känt. Centerpartiet är ett självständigt parti, och det är viktigt. De har inte varit med i de här förhandlingarna, utan de kommer naturligtvis nu att få ta del av den här överenskommelsen. Och viktigt för Vänsterpartiet, de är från och med nu en samarbetspartner på riktigt. Om Vänsterpartiet till exempel är med och släpper fram en ny regering, ja, det kommer då också innebära vänsterpartistiskt inflytande, och det är en grundläggande demokratifråga. Det ska spela roll vilket parti man röstar på. Och för bara några minuter sedan meddelade Centerpartiets partiledare Annie Lööf att partiet kommer att släppa fram Magdalena Andersson som statsminister, men att de inte tänker släppa fram regeringens budget. Vi väljer därför att släppa fram Magdalena Andersson som statsminister baserat på den överenskommelse som vi har. Vi kommer att rösta på vår egen budget, vår egen politik, och sen göra som vi alltid har gjort i opposition, nämligen lägga ner våra röster i slutvoteringen. Ja, god morgon. Om 22 minuter ska riksdagen rösta om ny statsminister i Sverige, och med beskedet från Vänsterpartiet och regeringen igår och Centerpartiet alldeles nyss, så törs vi ju säga det, att det blir en ny statsminister idag, den 34:e i ordningen. Ja, precis. Om vi tittar på de 33 som varit fram tills nu, så ser det ut så här. Och nu då så blir det Magdalena Andersson som blir den 34:e statsministern, därmed också Sveriges första kvinnliga statsminister. Här i studion har vi med oss professor i statsvetenskap Tommy Möller. Vad säger du om detta ju ändå historiska? Ja, den där bilden är ju intressant naturligtvis på många sätt, men om ni noterade närmare det var ju väldigt många statsministrar innan vi fick allmän rösträtt för kvinnor. Man kan säga att sen Per Albin Hansson blev statsminister 1932,
så har det ju inte varit så många statsministrar, men alla har varit män. Mm. Så i det perspektivet... Ja, det är väldigt historiskt. Mm. Det har varit nära några gånger. Mona Sahlin höll ju på att bli partiledare redan när Ingvar Carlsson avgick på 90-talet. Det blev inte så. Anna Kinberg Batra hade en möjlighet, men hon fick inte ens möta väljarna i val. Så att när vi talar om frånvaro, eller varför inte har blivit någon kvinna som statsminister, så tror jag man måste... Alltså, mycket handlar om tillfälligheter. De två partier som egentligen rekryterar statsministrar, det är ju Moderaterna och Socialdemokraterna. De har inte haft så många kvinnliga statsministerkandidater. Så det är så enkelt. Så kan man ju kanske titta närmare på strukturerna inom partierna som gör att det är svårt för kvinnor att bli partiledare. Det är delvis en annan sak. Men det är ju... För även om kandidaterna har funnits så har det inte varit många, och de började ganska sent med att ta fram de kandidaterna. Så mycket kan man säga. Men det verkar inte bli den enklaste resan då för Magdalena Andersson här i starten. För hon får inte igenom sin budget. Mm. Vad betyder det? Ja, det är ett jättestort avbräck naturligtvis. Rent politiskt så är det ju ett prestigenederlag som är mycket stort. Och normalt sett så avgår ju statsministern när man inte får igenom sin budget, som är det viktigaste instrumentet för en regering att styra riket. Nu har vi ju haft en annan situation i Sverige. Det här är tredje gången det sker. Men det är klart att utifrån perspektivet att hon är den första kvinnan som statsminister, så kanske det blir särskilt problematiskt om det blir en väldigt skakig resa fram till valet, vilket mycket talar för att det kommer att bli. Regeringen kommer att förlora en hel del omröstningar. Så har det varit tidigare också. Men om bilden blir att... Ja, titta här, nu har vi en kvinna som statsminister och det går inget bra och sådär. Svag regering och svagt ledarskap. Då skulle det ju kunna få en ganska tråkig konsekvens generellt. Alltså att titta här hur det går när man är kvinna som statsminister. Nu ser jag inte att det kommer att bli så, utan jag tror att det... Utan det är det politiska landskapet just nu som kryssar. Precis, man kan säga så här att när vi får för första gången en kvinna som statsminister, så tillträder den personen i ett extremt svårt parlamentariskt läge. Det var min poäng. Mm. Tommy Möller, tack för att du var med oss den här morgonen. Alldeles nyss så höll ju då Annie Lööf, centerledaren, en presskonferens. Vår reporter på plats nere vid riksdagen fick då en intervju med henne, och vi ska lyssna på den. Såväl socialdemokrater som moderater. Tommy, stort tack. Jättebra. Varför landade ni i beslutet? Ja, vi tycker ju att Sverige behöver en regering fram till nästa val, och av den anledningen så kommer vi idag att rösta för att Sverige får sin första kvinna som statsminister. Det här innebär att Magdalena Andersson blir statsminister, men antagligen får styra med någon annans budget. Ja, det har ju Socialdemokraterna gjort förr. Det är ju inte första gången, och det handlar ju om att en förståelse hos regeringen att ska man få igenom sin politik så kan den inte vara lutad åt vänster, utan den måste ju ha en lutning åt mitten. Det är ju där den politiska majoriteten faktiskt finns. Det här är ändå en budget där man har lyssnat in Centerpartiet och anpassat sig, och som ni tidigare ändå verkar ha varit hyfsat nöjda med. Vad var det som förändrades? Jag var ju tydlig hela hösten med att Centerpartiet kommer rösta på vår budget och därefter lägga ner våra röster. Sen har vi sagt att vi är beredda att överväga att ställa oss bakom regeringens budget om innehållet är tillräckligt bra. Det kan vi konstatera att vi inte tycker. Men också att man inte ska få budgetförhandla med Vänsterpartiet. Igår slöt man ett skriftligt avtal med Vänsterpartiet om att lägga fram en budgetpåverkande förslag under våren, och dessutom ett skriftligt avtal om samarbetsformer. Då drar de sig vänster ut, och då lägger Centerpartiet våra röster på vår egen budget. För Sverige behöver en ekonomisk nystart, och det tycker vi att vår budget representerar. Och nästa år kommer ni att kunna samarbeta med alla då? De flesta verkar ju tycka att man måste visa respekt för alla mandat i riksdagen. Mm. Hur skulle du själv ha gjort i motsvarande situation om du var Magdalena Andersson? Ja. Ja, men Centerpartiet är ju det parti som kan tänka oss att samarbeta med flest partier i Sveriges riksdag, och jag tycker att man ska ha breda uppgörelser för att inte minst skapa stabilitet och inte få den här ryckigheten. Men nu har ju både Socialdemokraterna och Moderaterna valt att ha regeringsalternativ som är väldigt smala. Men jag tycker att man ska samarbeta bredare för att just se till att politiska reformer går genom riksdagen. Den här propositionen som kommer i vår då om det här med garantitillägg, ni kommer alltså rösta nej till den?
Vi kommer ju inte att stödja en budget som i dess helhet är förhandlad med Vänsterpartiet. Idag vet vi väldigt lite om det, både om förslaget, hur det här ska finansieras. Det får vi ju helt enkelt avvakta. Annie Lööf, ni släpper fram Magdalena Andersson som statsminister. Ja, där hörde vi alltså centerledaren Annie Lööf som gav besked om hur Centerpartiet kommer att rösta under dagen idag. Elisabeth Malmsten, du har ju suttit med här och lyssnat. Vad är din bild av den budget som man då istället kommer att rösta eller låta gå igenom istället för regeringens? Ja, det handlar ju om de här förändringarna av regeringens budget som MKDSD gör, och de är förvisso mer omfattande än vad de allra flesta trodde. Det handlar om 20 miljarder i omfördelning, men det är ju trots allt så att det är regeringens budget som ligger i botten, och sen hackar man sönder den på olika sätt från högeroppositionen. Och då handlar det bland annat om att man kan ta det, de stryker. Då är det bland annat den här så kallade familjeveckan som är 3 dagar per förälder och år och barn där man ska få ersättning. Ett familjedagsbidrag tror jag de kallade det, för att kunna vara hemma med barnen. Den försvinner. Man stryker även byggsubventioner. Man stryker också skydd av skog på drygt 2 miljarder och lite annat. Och sen så istället lägger man då pengarna på mer pengar till polisen, ytterligare ett jobbskatteavdrag som innebär 150 kronor mer i månaden för alla som jobbar, och sänkt skatt på bensin och diesel bland annat, och sänkt skatt för pensionärer. Vi återkommer till dig, Elisabeth, tillbaka till riksdagen. Vi har språkrören för Miljöpartiet. Oroande besked, framförallt att som hon släpper fram i kammaren, att styra på en blå och brun budget. Vi kommer behöva ta en allvarlig funderare på vad det här betyder för oss, och det kommer vi att göra under dagen. Så, då går vi vidare här. Nej, vänta, vi tar TTR. Vad säger ni om beskedet som man är redan? Vi är oerhört bekymrade över det här beskedet. Det här är ju en mycket märklig dag. Vi ska alldeles strax gå in i kammaren och ha den stora glädjen att få rösta fram Sveriges första kvinnliga statsminister. Samtidigt så finns det då en risk, eller det besked vi har fått är att vi i eftermiddag kommer att se kammaren rösta fram den första budgeten i Sveriges historia som är framförhandlad med ett högerextremt parti. Jag tycker att det är otroligt bekymmersamt. Ja, självklart så är det ju otroligt viktigt för en regering att man också kan genomföra den ekonomiska politik som man har lagt fram till riksdagen, och som ju innehåller väldigt viktiga delar för att till exempel ta hand om klimatkrisen som vi är inne i, att också genomföra den skogspolitik som vi har kommit överens om med bland annat Centerpartiet. Så att det här är ju såklart ett väldigt oroande besked, framförallt att Centerpartiet är beredda att agera för att nu ge Sverigedemokraterna inflytande. Där trodde jag att vi var överens om att det skulle vi agera för att inte det skulle hända. Ja, det är ju en fråga som vi nu måste fundera över, och fundera hur vi agerar i den här situationen som uppstår. Vi tyckte att det var självklart att släpper man fram en regering, då kommer man också agera för att den regeringen kan genomföra sin politik. Så alltså Miljöpartiets språkrör Elisabeth Malmsten var ju bedrövade över att budgeten inte kommer gå igenom. Hade de inte kunnat räkna med det när Vänsterpartiet fick så stort inflytande efter den här uppgörelsen? Ja, alltså Vänsterpartiets inflytande handlar ju inte om den här budgeten, utan det handlar ju om en proposition som ska läggas någon gång under våren. Men det är klart, man skriver ju samtidigt att Vänsterpartiet ska ha inflytande framåt, så att säga. Att man måste förhandla en budget med Vänsterpartiet efter ett val om det blir en S-ledd regering. Så att visst, det hade man ju kunnat även se från Miljöpartiet, men de levde väl på hoppet fram tills de fick besked att så blir det inte. Men här betonar de ju, och det är högst förväntat, det vill säga att de är besvikna på Annie Lööf för att man då släpper fram en budget som är förhandlad med ett högerextremt parti, som de uttrycker saken. Och det här kommer vi få höra under dagen. Jag är inte säker på att Magdalena Andersson kommer vara lika hård, eftersom att hon ändå någonstans kommer att behöva få ihop det med Centerpartiet igen. Mm. Ja. Rösterna kommer ju in här nu nere från riksdagen. Vi lyssnar på Kristdemokraterna.
och något utav en bedrift att en och samma dag både lyckas ge Vänsterpartiet inflytande över vem som blir statsminister och att ge Sverigedemokraterna inflytande över budgeten. Jag förstår faktiskt inte den här spagaten och varför det är så otroligt viktigt då, om vi nu får en borgerlig budget framsläppt i kammaren, varför det då är så viktigt att rösta för en socialdemokratisk statsminister. Men är du inte nöjd med att det är budgetreservation ni har verkar gå igenom? Ja, men tack vare den budgeten så kan vi ju i sådana fall då börja ta de första stegen att vrida om utvecklingen i Sverige. Men det är ju inte vår budget från början, och det bästa vore ju såklart om en budget som är framlagd av KD och M, förhandlad tillsammans med Sverigedemokraterna, också åtföljdes av ett ledarskap som kan förvalta den budgeten. Och här går ju inte Centerpartiets besked ihop, där man då både låter en budget som har förhandlats med Sverigedemokraterna gå igenom och en statsminister som har förhandlats fram med Vänsterpartiet gå igenom. Det hänger inte ihop. Tror du det här ökar eller minskar möjligheter att locka Centerpartiet till er sida i politiken? Nej, men jag uppfattar att Centerpartiet har valt väg här. Man tycker att det är viktigare med en socialdemokratisk ledare i Sverige, trots den allvarliga arbetslöshet vi har, skenande kriminalitet och rekordlånga vårdköer. Det här är ett besked som inte går ihop. Man har nu effektivt gett de så kallade ytterkantspartierna inflytande i båda ändar, och jag ser fram emot att svenska folket ska få säga sitt om detta nästa år. Hur ser du på att Sverige idag kan få sin första kvinnliga statsminister? Ja, men det är ju klart att det här är en historisk dag. 100 år sedan vi fick kvinnlig rösträtt, 145 år då vi inte haft en kvinna på statsministerposten. Så att jag gläds åt att ännu ett glastak spräcks idag, men jag beklagar att det är en socialdemokratisk ledare som åter får förtroendet att leda landet, vad det verkar. Kan du upprepa, vad tycker du om Centerpartiets besked? Nej, men det här är en väldigt märklig centerpartistisk spagat där man lyckas med konststycket att både då ge Vänsterpartiet inflytande genom att släpper fram en socialdemokratisk statsminister som har förhandlats fram med stöd av Vänsterpartiet, och sedan så tycks man då släppa fram den budget som vi har förhandlat med Moderaterna och med Sverigedemokraterna. Och det är klart att jag tycker att det är bra att den budgeten går igenom, men Centerpartiet brukar ju våld på sina så kallade principer i båda ändar här. Tack. Då hörde vi Ebba Busch, och i bakgrunden så såg vi Socialdemokraterna komma fram här också. Elisabeth, Ebba Busch pratar om att Annie Lööf gör en spagat här. Hur förvirrande är det här beskedet från Centerledaren? Centerledaren? Ja, alltså... Det är väl spagaten klart. Som då Ebba Busch, är hon inne på någonting där? Att hon gör en spagat i att hon liksom sträcker ut benen åt båda håll? Ja, det Ebba Busch vill kritisera är ju framförallt att Annie Lööf och Centerpartiet trycker gult, släpper fram Magdalena Andersson, om man då samtidigt inte vill stödja hennes budget, att det är ologiskt så att säga. Men här vill ju Centerpartiet göra en väldigt tydlig markering om att de tycker att Magdalena Andersson och regeringen har girat för mycket åt vänster, och då använder man budgeten för att markera det, men man står fast då vid att den gula knappen gäller eftersom regeringen har uppfyllt de överenskommelser som var ett ultimatum för att Centerpartiet skulle trycka gult. Här kommer Magdalena Andersson upp för rulltrappan. Sveriges regering. Och budgeten faller. Vad säger de Centerpartiet? Jag kommer att kunna svara på frågor efter kammaren. Johansson, kan ni regera på oppositionsbudgeten? Jag säger så här, det besked vi fått idag, det är att vi får ett besked från... Hon vill inte svara på de frågor nu. Nej, det kommer vara tydligt. Om vi stannar vid Kristdemokraterna då, vilken markering vill Ebba Busch göra här? Ja, hon vill markera mot Centerpartiet som man har gjort i några år nu. Och det handlar ju om att just det här att man släpper fram en, för tredje gången, en socialdemokratisk statsminister. Så. Det här med, hon är ju inne på det här med att ja, Centerpartiet vill inte ge ytterkantspartiet något inflytande. I det här, på den här dagen lyckas hon liksom göra åt båda håll. Ligger det något i det? Ja, det får man väl säga. Alltså den här budgeten som nu kommer gå i, eller de budgetförändringar som nu kommer gå igenom, de är ju framförhandlade med Sverigedemokraterna, och Annie Lööf och Centerpartiet har ju tidigare sagt att de ska göra allt de kan för att hindra att Sverigedemokraterna får inflytande över en regeringspolitik. Nu noterade jag att hon pratade om att man ska hålla Sverigedemokraterna borta från regeringsmakten, så det är en viss förskjutning där i retoriken. Alltså inflytandet har bytts mot regeringsmakten, och det tror jag var högst medvetet. Men och sen är det ju också så att nu man släpper fram samma statsminister. Man röstar precis på samma sätt som Vänsterpartiet. Det gjorde man å andra sidan även i januari 2019. Men man gör det efter det att det finns en uppgörelse mellan S, MP och V.
Moderatledaren Ulf Kristersson ska lyssna på det. Men att Centern nu medverkar till en ny socialdemokratisk regering, det beklagar jag verkligen. Vi hade kunnat få en borgerlig regering. Samtidigt går ju ditt budgetalternativ igenom. Är du inte nöjd med det? Det är mycket bra för Sverige. Det är mycket bra för Sverige. Det säger ju också någonting om att det här är en regering som för tredje gången inte ens kan få igenom sin egen budget. En sån regering kan vi inte ha i längden. Tycker du att Magdalena ska sitta kvar och regera på din budget? Ja, Stefan Löfven lovade att avgå om han inte fick igenom sin budget. Det är ju ganska normalt beteende om man förlorar sin viktigaste omröstning. Men jag har inte... Den frågan får nog ställas till Magdalena Andersson, tror jag. Vad tror du här säger om din möjlighet att locka över Centerpartiet till er sida i politiken mer permanent? Jag tror att det säger mycket om att svenska folket nu förstår att det finns två regeringsalternativ som står emot varandra. Vill man ha en borgerlig regering och någonting annat än en ny socialdemokratisk regering, då måste man rösta på partier som står för maktskifte. Ulf Kristersson, Centern, Annie Lööf fortsätter att tala om den breda mitten. Det är där politiken ska förankras. Ja, den förefaller väl rätt smal den där mitten just nu. Jag skulle säga att det finns två alternativ och de väljer att rösta på det socialdemokratiska alternativet i regeringsfrågan och det beklagar jag. Men så ser regeringsunderlag ut. Man kan inte låtsas att inte regeringsunderlag finns och det har väl blivit väldigt klart under den här processen. Sverige kan få sin första kvinnliga statsminister idag. Vad säger du? Ja, men det är historiskt, men det här handlar inte om Magdalena Andersson som person. Det handlar om ifall Sverige ska ha ännu en socialdemokratisk statsminister eller om vi ska ha en annan regering. Kan du återupprepa, vad tycker du om Centerpartiets besked idag? Jag beklagar att Centerpartiet än en gång röstar fram en socialdemokratisk regering. Vi hade kunnat få en borgerlig regering. Det hade varit mycket, mycket bättre för Sverige. Nu får vi ta sikte på nästa val istället och då få en borgerlig regering. Men vad skulle alternativet vara då att Centerpartiet släppte fram dig som statsminister? Ja, Centerpartiet får ju svara för sin egen uppfattning. Jag noterar att nu finns det fyra partier från Centern till Vänstern som vill ha en socialdemokratisk regering. Och då blir det så. Efter nästa val kan vi ändra på den saken. Hur känns det att er budget med största sannolikhet kommer vara den som vinner i eftermiddag? Ja, det är bra för Sverige. Vi stärker rättsväsendet, vi stärker polisen. Det är absolut nödvändigt, så det är mycket bra för Sverige. Ja, vi lämnar Ulf Kristersson. Vi lär väl återvända till riksdagen om en liten stund. Elisabeth, han talade om det som Annie Lööf fortfarande kallar för den breda mitten. Och han hänvisar till att den är lite smalare kanske vad hon tänker sig. Ja, det får man väl verkligen säga. Att den är väldigt smal. Centerpartiet är ju ganska ensamma i den positionen. Andra partier har nu indelat sig i de här två regeringsalternativen som vi har sett allt mer utkristallisera sig under en tid nu. Och sen är det också så, jag menar, Annie Lööf ensamma så också så tillvida att de får kritik från båda håll. Alltså de får kritik från höger och de får kritik från vänster. Så att, ja, det är ju möjligen en smula besvärlig dag för Annie Lööf trots allt. Ja, och så har hon ju återigen fått den här nyckelpositionen och var vågmästare kan man säga. Och det slutar med att Magdalena Andersson kommer att rösta fram som statsminister om några minuter. Men sen förlora budgetomröstningen. Mm. Det är ganska unikt alltså, att det sker på samma dag. Att på morgonen väljs sin statsminister och på eftermiddagen förlorar hon sin budget. Alltså, Stefan Löfven förlorade också sin första budgetomröstning. Men det var ju trots allt något senare än den dag han valdes. Mm. Vi går över till riksdagen. Nu vår reporter Andreas Öbrink finns med där. Du försökte få en kommentar från Socialdemokraterna. Det är ingen som riktigt vill uttala sig därifrån, Andreas. Ja, det var ju en leende men något sammanbiten Magdalena Andersson som gick förbi här alldeles nyss på väg in i plenissalen. Och större delen av regeringen och de som har ministerposter har ju passerat här de senaste minuterna också. Nu börjar det bli lite tommare i kammaren som alla är på insidan vid det här laget. Det är antagligen en kluven dag för Magdalena Andersson. Hon kommer ju bli historisk. Allt pekar ju på att hon blir Sveriges första kvinnliga statsminister. Men mycket pekar också på att hon får upprepa det som Stefan Löfven fick göra 2018-2019 och regera på en borgerlig budget som hennes politiska motståndare har tagit fram. Det är säkert delade känslor där. Än så länge så har hon inte velat kommentera någonting. Hon väntar antagligen tills lite senare idag när åtminstone omröstning nummer ett har lagt sig då till. Det blir en trevlig dag. Men att det är ett budgetalternativ man kan gå igenom men att det blir en socialdemokratisk statsminister, vad säger man det? Ja, det är ju något som statsministern, om det nu blir en ny statsminister idag, så får förhålla sig till. Det är klart att vi vill ha igenom vår politik. Tycker du ska sitta kvar? Det har blivit tradition i Sverige att man gör det. Men nej, i grunden borde man inte göra det naturligtvis. Hur ser du här på era möjligheter att locka över Centerpartiet till er sida i politiken?
Jag vet inte om det finns några sådana möjligheter, utan Annie Lööf har ju sin breda mitten där hon är just nu ganska ensam. Men jag vet inte om det är önskvärt heller, utan vi vill ju ha en konservativ regering. Och det är det vi går till val på. Är du förvånad över hennes agerande? Nej, egentligen inte. Är du glad över beskedet? Jag är glad. Men jag är så nöjd. Jag tror att den breda mitten har väl egentligen aldrig funnits annat än i Annie Lööfs parallella verklighet. Och nu blir det väldigt tydligt när Socialdemokraterna struntar i det här förhandlingsförbudet och ändå förhandlar med vänstern. Så att jag förstår att Annie Lööf inte har helt lätt att förhålla sig till det. Och då blev det besked vi fick idag där man gör på det ena sättet den ena gången och på det andra sättet den andra gången. Och det är väl det som är den breda mitten just nu. Ja, där lämnar vi riksdagen och den intervjun där med Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Elisabeth Malmberg säger, nu är det en knapp minut bara kvar till omröstningen. Vad betyder det här nu då för Magdalena Andersson att hon kommer att röstas igenom men inte få igenom sin budget? Ja, men det är en stor prestigeförlust förstås att med 10 månader till valet visar väljarna så tydligt att hon inte har tillräckligt stöd för sin ekonomiska politik. Så det går ju inte att komma ifrån. Men hon har ju öppnat för det här sedan några veckor och sagt att det handlar om förändringar av min budget trots allt. Och det är väl det hon kommer betona även idag. Nu ska det tryckas på den här röda, gröna eller gula knappen. Mm-hmm. Hur blir det? Ja, om alla röstar enligt partilinjen så blir det 174 som röstar rött. Och det innebär att det inte är en majoritet, 175 krävs för en majoritet, och då blir man ju statsminister om inte en majoritet röstar emot. Det kan bli en större marginal också om någon liberal gör sig med somras och röstar gult. Det skedde ju i somras. Ja, vi får se. När vi ens stod inför omröstning. Nu är klockan 9.00. Vi lämnar över till riksdagen. Fortsätt att följa oss här på SVT under hela dagen. Klockan är 9. Kammarens sammanträde har inletts. Punkt 1. Prövning av förslag till statsminister. Riksdagen ska enligt 6 kapitlet 4 § andra stycket regeringsformen pröva ett förslag till ny statsminister inom 4 dagar. Förslaget ska enligt 11 kapitlet 3 § andra stycket riksdagsordningen bordläggas 2 gånger. Jag lämnade måndagen den 22 november förslaget att Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, ska utses till statsminister. Magdalena Andersson har uppgett att hon avser att bilda en regering som består av företrädare för Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Förslaget har nu bordlagts 2 gånger och ska prövas vid dagens sammanträde. Ordet är fritt. Ordet begärs av Ebba Busch, Kristdemokraterna, Johan Persson, Liberalerna, Annelie Karlsson, Socialdemokraterna, Annie Lööf, Centerpartiet, Tobias Billström, Moderaterna, Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna, Amineh Kakabaveh, Partilös, Nooshi Dadgostar, Vänsterpartiet och Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Ordet går först till Ebba Busch, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr talman, det lackar mot jul och det är inte för inte som höstens krumbukter inom det rödgröna lägret får mig att tänka lite granna på den klassiska repliken ifrån Kalankas jul. Vem är det som kör egentligen? Fram till sent igår kväll så var det osäkert om regeringen kunde hitta stöd för sin nya statsministerkandidat. När vi vaknade i morse så var det fortfarande osäkert och oklart om de hade stöd för sin budget. Detta trots att det varit uppenbart redan i somras att det var just i en sån här situation vi riskerade att hamna i om de rödgröna återigen tilläts beträda Rosenbad. Sverige saknar ledarskap. Regeringens beslut tas inte utifrån vad som krävs för att bemöta samhällsproblemen, utan utifrån vad som krävs för att reda ut regeringens egna politiska problem. Det här är inte bra för Sverige. Så här ska inte ett land styras. Allt för mycket av diskussionerna kring regeringsfrågan handlar om partierna istället för Sverige. Är det synd om Vänsterpartiet som inte får vara med? Tycks att de nu kanske får vara med. Skulle det se dåligt ut för Magdalena Andersson om hon förlorade en votering? Var går Annie Lööfs röda linjer egentligen? Men det är inte främst partierna
som drabbas när Sverige saknar ledarskap. Det är alla de som skulle behövt en handlingskraftig regering. Jag talar om de 180 000 patienter som väntat olagligt länge på att få den vård de behöver. Alla de föräldrar som oroar sig för barnens trygghet och att kriminaliteten kryper längre ner i åldrarna. De 454 400 människorna som kämpar mot EU:s fjärde högsta arbetslöshet. Alla de som oroar sig för skenande el- och drivmedelspriser. Och alla de som bor i hjärtlandet, våra små och medelstora städer och vår landsbygd som har förbisetts av den här regeringen. Att dessa människor inte får stå i centrum när regeringen formerar sin politik, det är inte bra för Sverige. Så här ska inte ett land styras. För efter de senaste veckornas manövrar så är det uppenbart även för de mest luttrade att regeringens beslut inte bygger på någon samhällsanalys. Det bygger på ren och skär partipolitisk analys. Man sätter det som är bäst för Sveavägen 68 före det som är bäst för Svea rike. Inga regelverk eller statsmannamässiga normer är heliga nog när Socialdemokraterna ska få behålla makten. Man är redo att kasta ut Sverige i regeringskaos för att öka förhandlingstrycket på regeringsunderlaget. Man är villig att trixa med budgetramverken för att i praktiken få fram två budgetar för samma år under samma höst. Man är redo att runda pensionsgruppen. Det vi sett de senaste dagarna, det är partipolitik när den är som sämst. När politiken fungerar väl, när politiken bidrar till att föra ett samhälle framåt, då är det när regeringen är fokuserad på att lösa samhällsproblem. Att göra livet lite lättare för människor att leva. Då förs en politik som syftar till det gemensamma bästa, rikets bästa, inte det egna partiets bästa. Då styrs inte landet partipolitiskt utan rikspolitiskt. Att den ordningen inte gäller i vårt land, det är inte bra för Sverige. Så här ska inte Sverige styras. Det finns dock hopp om en bättre framtid för Sverige. För Kristdemokraterna och Moderaterna är beredda att axla regeringsmakten och förändra utgångspunkterna för hur politiken bedrivs med hjärta för hela Sverige. Det har vi visat genom vårt gemensamma budgetalternativ som bygger på en samsyn kring att börja lösa just samhällsproblem och som vi kunnat förhandla fram i god anda tillsammans med Sverigedemokraterna. Vårt budgetförslag kommer inte att lösa alla problem över en natt. Men det innebär att vi skulle kunna ta de första stegen i en ny riktning. Förslaget visar också vad vårt alternativ erbjuder. Vi vill avsätta mer resurser än de rödgröna till vården för att kapa vårdköerna. Men också en nationell vårdförmedling för att börja styra upp landstingsbyråkratin. Vi vill ge polisen de verktyg som de behöver för att ge tryggheten tillbaka. Med riktade höjningar av polislönerna, utvecklad teknisk förmåga och fler anställda. Vi vill se sänkt skatt för alla som jobbar med fokus på låg- och medelinkomsttagare och sänkta kostnader för företag som anställer långtidsarbetslösa. För att det måste alltid löna sig att arbeta och arbetslinjen behöver bevaras. Vi vill se riktade satsningar på utbyggd laddinfrastruktur, mer koldioxidlagring och en klok användning av Sveriges skogstillgångar för att få en effektiv klimatomställning. Vi vill hjälpa till att skapa trygga familjer genom mer flexibilitet i föräldraförsäkringen, föräldrastödsprogram och genom att satsa 2 miljarder mer än regeringen på minskade barngrupper i förskolan. Vi vill ställa politiken på landsbygds- och småstads Sveriges sida och sänker därför drivmedelsskatten och säger nej till tvångsuppköp av enskilda skog. Vi vill tillskapa en migrationspolitik som är anpassad efter vår integrationsförmåga och öka biståndet till att återuppbygga krigshärjade länder. Och vi vill sänka skatten för landets pensionärer. Ge de sämst ställda pensionärerna betydligt mer varje år i pension. Avsätta medel för att bryta äldres ofrivilliga ensamhet och motverka de delade turerna i äldreomsorgen.
Så ser en politisk inriktning ut som utgår ifrån de stora samhällsproblem som Sverige möter. Så ser en politik ut som är bra för Sverige. Så ska ett land styras. Så. Eftersom vi vänder oss emot det particentrerade sätt som Sverige regeras idag så kan vi heller inte stödja eller acceptera att en ny rödgrön regering tillträder. Kristdemokraterna kommer därför att rösta rött i statsministeromröstningen idag. Sverige förtjänar bättre än att styras på det sätt som sker idag. Har man ett hjärta för Sverige, har man ett hjärta för hela Sverige, så ser man att för vårt lands bästa så krävs en ny regering. Som det ser ut just nu så är det Kristdemokraternas och Moderaternas budgetalternativ i förhandling med Sverigedemokraterna som kommer att vinna kammarens stöd. Det naturliga, enligt parlamentariska principer och för rikets bästa, är då också att våra partier får axla regeringsmakten. Att låta en regering tillträda som inte står bakom den budget som riksdagen fastställt, det är inte bra för Sverige. Så borde inte Sverige styras. Tack för ordet. Tack. Ordet går till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, herr talman. Roligt att vi kan samlas här igen för att votera i viktiga ämnen. Den i Sverige alldeles för höga arbetslösheten innebär att klyftan har vidgats mellan människor som har jobb och egen bostad och människor som lever i utanförskap, inte sällan beroende av bidrag och allt för långt från chansen till ett riktigt jobb. Resultatet innebär permanent social utsatthet och relativ fattigdom för barn. Vi ser att ingen längre kan leva i trygghet från brott. Att staten återtar kontrollen över våra gator från kriminella gäng och klaner. Att det vansinniga mördandet genom skjutningar och sprängningar pressas tillbaka. Detta är de största demokratiska och socialpolitiska insatserna vårt land står inför. Vi ser unga människor som förlorar framtidsmöjligheter på grund av en skola utan studiero för alla och ett bristande fokus på kunskap. Företagsamheten i Sverige, den är hårt pressad av brist på medarbetare, brottslighet och en helt obegriplig energipolitik. Det finns människor som släppts in i vårt land men aldrig släppts in i samhället. Därför att integrationen inte fungerat. Många upplever möjligheterna i Sverige som nästan bara teoretiska. Friheten att forma sitt eget liv når helt enkelt inte fram till alla. Det är för dessa människor som Liberalerna har tagit fram hundratals reformförslag i det vi kallar förortslyftet. Låt fler forma framtiden tillsammans. Klyftan finns också mellan generationer, mellan vår generation och våra barn och barnbarn. De senare riskerar att få leva i en värld där klimatet totalt havererat. Därför att allt för mycket politisk kraft läggs på symbolpolitik och för lite för att med fossilfri kraft få bort utsläppen. Vård eller omsorg måste finnas där när det verkligen behövs. När vi blir sjuka eller när vi åldras. Detsamma gäller rätten att leva ett självständigt liv på likvärdiga villkor även om man har en funktionsnedsättning. Med köerna i sjukvården och omsorgen så växer hälsoklyftan. Herr talman, efter mer än 7 år av regering med Socialdemokraterna och Miljöpartiet så står många av våra stora problem fortfarande olösta framför oss. Regeringen har på flera områden knappt kommit upp i startblocken. Det idag åter aktuella regeringsalternativet har tyvärr misslyckats tidigare. Och lite talar för att de ska lyckas denna gång. Sverige behöver en liberal borgerlig regering som kan möta våra samhällsproblem. En regering som kan tala med riksdagens alla partier. Liberalerna arbetar för att snarast möjligt och med största möjliga stöd utgöra ett liberalt mittenankare i en sån regering. Herr talman, Liberalerna kommer att rösta nej till denna statsminister Magdalena Andersson och denna regering. Eller rättare sagt, röd knapp för en röd regering. Dess förmåga att få igenom en hel budget för 2022 måste anses vara relativt tveksam.
Det finns ett mandatstöd för en icke-socialistisk regering i denna kammare. Detta borde ha prövats. Liberalerna kommer att som alltid fortsätta arbeta konstruktivt för att driva på för en starkare kunskapsskola för alla, att minska utanförskapet och för ett fossilfritt samhälle. Sveriges första kvinnliga statsminister förtjänas att idag gratuleras till sitt nya uppdrag. Men Sverige kan bättre politiskt. Vi behöver inte mer socialism. Sverige behöver en ny start och Sverige utanför denna kammare, herr talman, kan inte vänta länge till. Tack. Tack. Ordet går till Annelie Karlsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Efter Johan Persson är det inte så lätt att komma. Tack för det, herr talman. Ja, kammaren ska idag ta ställning till förslaget att utse Magdalena Andersson till Sveriges statsminister. För 20 veckor sedan, ja, då släppte den här kammaren fram en socialdemokratisk statsminister. Ingenting har förändrats sedan dess. Och vi socialdemokrater är återigen redo att ta det ansvar som krävs för att ta Sverige framåt. Magdalena Andersson är den naturliga regeringsbildaren och vi socialdemokrater står givetvis helt och hållet bakom den riktning och de prioriteringar som hon pekat ut för Sverige. Herr talman, under lång tid har Sverige haft en växande ojämlikhet. Under lång tid har vårt välfärdssystem gradvis urholkats när marknaden tagit allt större plats. Under lång tid har grov kriminalitet fått växa sig stark i våra utsatta områden. Samhället har tillåtits dra sig tillbaka. Sen vi fick regeringsmakten 2014 har vi gjort mycket för att vända utvecklingen. Vi har stärkt servicen i samhället och samhällets närvaro i hela landet. Vi har investerat i välfärden i hela landet och gjort historiska utbyggnader av rättsväsendet. Vi har steg för steg stärkt pensionerna och gjort sjukförsäkringen tryggare. Vi har gjort mycket, men vi socialdemokrater ser att vi behöver göra mycket mer för att komma till rätta med samhällsproblemen. För vi vet att Sverige kan bättre. När vi väljer Magdalena Andersson som statsminister, ja, då är hon inget osäkert kort. Hennes kvalifikationer för uppdraget är välkända och respekterade i alla politiska läger. Inte minst efter sina 7 år som Sveriges finansminister, när hon har förhandlat fler budgetar än någon annan finansminister gjort. Magdalena Andersson har återställt ordning och reda i Sveriges offentliga finanser. Hon har använt styrkan i svensk ekonomi för att rusta vård, rusta skola, omsorg, för att investera i vår gröna omställning och fler poliser för att skapa trygghet i hela landet. Under pandemin, ja, då sköt hon till de ekonomiska resurser som sjukvård och äldreomsorg behövde och genomförde krisåtgärder som räddade hundratusentals svenskar från risken att bli av med sina jobb. Arbetslösheten har nu sjunkit tillbaka till den nivå som rådde före pandemin. Minns ni finanskrisen som slog till med full kraft 2008? Då gick välfärden på knäna i kommunerna och 100 000 industrijobb försvann. Stödet från den moderatledda regeringen uteblev då. Det gör alltså skillnad vem som styr i en kris. Nu byter vi socialdemokrater partiordförande och Sverige ska få en ny statsminister. Nu ska vi också bygga Sverige starkt efter pandemin. Och vi ska göra det med socialdemokratiska lösningar. För är det någonting som pandemin visat oss, ja, då är det vikten av fler gemensamma lösningar, inte av färre. Av mer politik, inte mindre. Vinden blåser för oss socialdemokrater. Herr talman, med Magdalena Andersson får Sverige en statsminister som inte tvekar att säga som det är och göra det som krävs.
En person som drivs av sin ilska över orättvisor och sin absoluta övertygelse om att Sverige kan än bättre. När Magdalena Andersson säger att hon prioriterar att bryta segregationen, knäcka gängen, ja, där kommer vi att vända på varenda sten för att bygga ett samhälle som håller ihop. När hon säger vi ska se till att skapa nya jobb med schyssta villkor i hela landet genom att ta ledningen i klimatomställningen. Och när hon är tydlig med att vi ska ta tillbaka kontrollen i välfärden, det ska vara ordning och reda i vården, ordning och reda i skolan och i omsorgen, med fler medarbetare, med bättre arbetsvillkor och med en pension man kan leva på. Ja, då känns det riktigt bra för mig att säga Magdalena Andersson är Socialdemokraternas statsministerkandidat. Herr talman, Socialdemokratiska riksdagsgruppen kommer med nöje att rösta ja till att utse Magdalena Andersson till Sveriges statsminister. Tack för ordet. Tack. Ordet går till Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, den turbulens som har varit sedan i somras visar effekterna av att ge ytterkanterna makt över Sveriges styrs. Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet gick då samman för att fälla regeringen och det mittensamarbete i form av januariavtalet som har tjänat Sverige väl de senaste åren. Genom att ingå januariavtalet så bidrog Centerpartiet till att förbättra för människor att bo i hela landet, gjort viktiga insatser för klimatet, jämställdheten, se till att människor i utanförskap kommit närmare arbetsmarknaden. Vi har visat att det går att sänka skatterna rejält, främst för dem med låga inkomster, och samtidigt satsa rejält på att stärka välfärden i hela landet. Och det är just den här typen av samarbete i mitten som ger mest stabilitet och fokus på de politiska reformer som Sverige behöver mer av. Centerpartiet kommer att fortsätta att sträva efter att fler partier inser att beroendet av ytterkanter inte är vägen framåt för att lösa de samhällsproblem som Sverige möter idag. Tyvärr så föll januariavtalet i somras och då var det inte längre möjligt att fortsätta ett aktivt samarbete med regeringen. Vi valde trots det att släppa igenom en socialdemokratisk statsminister baserat på den överenskommelse som vi hade om att genomföra partsuppgörelsen om LAS och omställning på arbetsmarknaden, om stärkt äganderätt för skogen och om ett reformerat strandskydd som gör det enklare att bo och leva i hela landet. Och Centerpartiet, vi är fortsatt beredda att ta ansvar för att Sverige ska kunna regeras samtidigt som vi håller Sverigedemokraterna borta från regeringsmakten. Och nu genomförs också denna överenskommelse. Vi lägger därför ner våra röster, det vill säga trycker gult, vid dagens omröstning om Magdalena Andersson. För Centerpartiet så betyder den gula knappen att vi i ett givet parlamentariskt läge inte ser en annan möjlig regeringsbildare. Det innebär inte att vi ingår i regeringsunderlaget. Att hävda detta, det är en vantolkning av den parlamentariska praxis som vi, liksom många andra partier i Sveriges riksdag, har använt oss av under de senaste decennierna. Moderaterna, Kristdemokraterna och Vänsterpartiet ingick till exempel inte i samma regeringsunderlag efter valet 2014. Men alla valde att rösta gult för att inte ge Sverigedemokraterna inflytande över regeringsmakten. Och Sverige har en lång parlamentarisk tradition av minoritetsregeringar och att dessa ska kunna styra landet. Det är väldigt oroande att så många partier inte längre står bakom denna viktiga grund i vår parlamentarism. Sverige behöver en regering under den begränsade tid som är kvar fram till valet. Vi vill se till att Sverige har en regering men håller Sverigedemokraterna borta från regeringsmakten.
Självklart så kommer vi att vara konstruktiva och samarbeta i många frågor, men vi kommer inte ha något budgetsamarbete eller annat organiserat samarbete med regeringspartierna. Vi kommer också rösta på vår egen budget, vår egen politik i eftermiddag och göra som vi alltid har gjort i opposition, lägga ner våra röster i slutvoteringen. Vi är ett fristående, liberalt oppositionsparti som kommer gå till val nästa år som ett självständigt alternativ. Tack så mycket. Tack, Tobias Billström, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, Sverige har stora problem. Dödsskjutningar, ungdomsrån, arbetslöshet, utanförskap, energikrisen, för att nämna det uppenbara. En skjutning om dagen. Över 1 miljon människor i arbetsför ålder som inte kan försörja sig själva. Det är resultatet av 7 år med Magdalena Andersson som finansminister och huvudarkitekten bakom regeringens politik. En regering som leds av Socialdemokraterna kommer aldrig att ha kraften att knäcka den grova kriminaliteten, att bryta utanförskapet eller att återupprätta arbetslinjen. För att få ordning på Sverige krävs en annan regering. Trots ständigt fler dödsskjutningar och ett dubblerat antal ungdomsrån sedan 2014 kommer Socialdemokraterna idag att rösta för 1,5 miljarder mindre för att upprätthålla lag och ordning i Sverige. Och trots att det idag går att stapla bidrag på varandra så att det inte lönar sig att ta ett jobb, så vill Socialdemokraterna i sin budget göra det mindre lönsamt att arbeta. Moderaterna, vi vill istället sänka skatten för alla som jobbar och som har jobbat. Vår budget visar på de prioriteringar som en regering led av Ulf Kristersson kommer att göra. Det skulle betyda mycket för Sverige om den budgeten vid voteringen senare idag vinner riksdagens stöd. Vi har nu samlats här för en statsministeromröstning. Det är den tredje under denna mandatperiod. Det är den andra för i år. I sommar ställde sig en riksdagsmajoritet bakom misstroendeförklaringen mot Stefan Löfven, vilket ledde till att han fick avgå. Januariöverenskommelsen bygger och byggde på oförenliga löften. Samtidigt så skulle en del av regeringsunderlaget, Vänsterpartiet, isoleras från allt politiskt inflytande. Vid dagens omröstning så prövas Magdalena Andersson. Denna omröstning bestämdes utan att hon hade kunnat ge talmannen beskedet att hon skulle få riksdagens acceptans. Hon hade inte kunnat komma överens med Vänsterpartiet trots att hon haft 10 dagar på sig. Och vad Centerpartiet skulle anse om en eventuell överenskommelse var ovisst. Att samarbeta och bygga en regering på de premisser som den socialdemokratiska plus miljöpartistiska regeringen har gjort är absurt. Regeringens politik, den har inte syftat till att lösa Sveriges samhällsproblem. Den har istället handlat om att sköta regeringens egna samarbetsproblem. Moderaternas övertygelse är att en framgångsrik regering måste bygga på vad man är för, inte vad man är emot. Sverige behöver en regering som kan samtala med alla, som kan kompromissa i frågor där man vill gå i samma riktning. En regering som vet vad den vill och som får någonting gjort. Den här mandatperioden inleddes, som sagt, med en stolt deklaration om att Vänsterpartiet inte skulle ha något inflytande över den politiska inriktningen i Sverige. Den avslutas med att Vänsterpartiet dikterar villkoren för regeringsbildningen, förhandlar om budgeten och återupplivar det traditionella vänsterblocket. Och allt detta med Centerpartiets fulla välsignelse. Centerpartiet, som för tredje gången denna mandatperiod stödjer en socialdemokratisk statsminister. Och detta är fullt medveten om att Vänsterpartiet har gått från inget inflytande till avgörande inflytande. Och nu är en minst lika fullgod partner till regeringen som Centerpartiet. Det spelar ingen roll vilka retoriska kryphål och undanflykter som Centerpartiet drar till med. Det är så här det är. Hela svenska folket ser det. Och det är en viktig varudeklaration inför valet nästa höst. Om Centerpartiet, som nu har sagt sig i talarstolen, vid dagens statsministeromröstning lägger ner sina röster, så röstar man på nytt fram en socialdemokratisk statsminister.
Och om Centerpartiet gör som man har sagt idag och följer praxis och röstar på sin egen budget, så faller den budget som regeringen har lagt fram. Och Magdalena Andersson får i så fall, bara några timmar efter att hon har fått riksdagens stöd, se sin budget falla. Det vore en exceptionell händelse i svensk politisk historia. Herr talman, jag tror att jag har varit tydlig. Moderaterna röstar idag nej till Magdalena Andersson som Sveriges statsminister. Tack för ordet. Tack. Ordet går till Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, står vi här igen. Det är bara några månader sedan som vi hade den senaste statsministeromröstningen. Det är månader som har fyllts av ytterligare krigsrubriker i tidningarna. Månader av fortsatt våld, av frustration, av förlorade liv. Det går inte en dag utan att det sker nya skottlossningar eller vi ser andra fall av väldigt, väldigt grovt våld, väldigt, väldigt grov kriminalitet i vårt samhälle. Nya överfall, rena avrättningar, nya attacker mot egentligen allt det som vår demokrati och vår nation bygger på och står för. Och tänk, herr talman, om det hade varit så enkelt, så fantastiskt, att en ny socialdemokratisk partiledare kunde göra allt det här ogjort. Man kunde vända blad, som det heter, och gå vidare. Men så fungerar det inte i verkligheten, tyvärr. Vi hör argumentationen för den nya socialdemokratiska statsministern. Vi vet vad vi får. Det är en statsministerkandidat med mycket erfarenhet. Och det är ju det som är problemet, herr talman. Det är precis det som är själva grunden till att vi från den sverigedemokratiska riksdagsgruppen omöjligen kan släppa fram ytterligare en socialdemokratisk statsminister. En statsministerkandidat som inte har stått utanför de senaste 7 årens totala misslyckande, utan tvärtom varit en av de kanske främsta arkitekterna bakom just detta totala misslyckande. En av de främst ansvariga för att vårt land ser ut så som det gör idag. Det är många som talar om att vända på stenar för att knäcka brottslighet och andra problem. Och det är nog bra om man gör det, herr talman, men jag tror att det kan vara bra att man då börjar med att vända på den sten som man själv har bott under de senaste decennierna, om man nu vill lösa riktiga problem. Sverige behöver få andrum. Sverige behöver läka. Inte minst så behöver vi ett nytt styre. Vi behöver ett styre som inte har bott under en sten under de senaste decennierna, utan som tvärtom förstår vilka problem vi står inför, varför vi står inför de problemen och förstår vad som krävs för att lösa de problemen. Och inget av detta har varken Magdalena Andersson eller det parti som hon företräder. De har inte kunnat förstå detta, de har inte kunnat ta in detta, de har inte kunnat hantera detta under de 7 år som man har haft regeringsmakten. Och det finns ingen som helst utsikt för att man kommer att göra det bättre under de kommande månaderna fram till nästa val. Chans på chans på chans. Misslyckande på misslyckande på misslyckande. Ursäkt efter ursäkt efter ursäkt. Och vi kommer inte att bidra till att detta fortsätter. Våra
medborgare förtjänar någonting bättre. Sverige förtjänar någonting bättre och därför så kommer Sverigedemokraterna att rösta nej och trycka på den röda knappen här idag, herr talman. Nu kommer det sannolikt inte att hjälpa. Utan sannolikt så är det så att vi ändå får en ny statsminister här om en liten stund. Och då vill jag bara skicka med en sak till den nya statsministern. Och det är att åtminstone Sverigedemokraternas förtroende för miljö- och klimatminister Per Bolund är förbrukat. Vi tror att det finns en majoritet som håller med oss i den här kammaren. Vi vill inte att han återkommer i en ny regering som miljö- och klimatminister. Och skulle han ändå göra det, herr talman, så kommer vi att väcka misstroende mot Per Bolund som miljö- och klimatminister. Tack för detta! Tack. Ordet går till Amineh Kakabaveh, partilös. Varsågod. Tack, herr talman och ärade ledamöter. Inför förra statsministeromröstningen förde jag förhandlingar med regeringen och Socialdemokraterna. I dessa diskussioner var jag inriktad på de förbättringar villkoren för de samhällets mest utsatta pensionärer. För mig var det viktigt att få försäkringar om att regeringen hade en inriktning för att förbättra villkoren för fattiga pensionärer och de sjuka som riskerar att utförsäkras. Då var jag ensam om att lyfta den här kraven i regeringsfrågan. Men jag är glad att se att ju närmare valet vi kommit, ju fler velat lyfta dessa frågor. Som ett resultat av dessa diskussioner kunde jag och justitieministern Morgan Johansson presentera direktiv för att kriminalisera så kallade oskuldsoperationer och oskuldsnormer. Detta är en lagstiftning som kommer att ingripa i kärnan av hederskulturen, nämligen oskuldsnormer. Tillsammans med Socialdemokraterna har jag skrivit motioner för att förbjuda religiösa skolor och att stoppa vinsten i välfärden. Som ensam oberoende socialistisk riksdagsledamot kan jag bara påverka genom att samarbeta med andra partier. Men ett samarbete innebär inte att jag inte kan bedriva oppositionspolitik. Därför har jag försatt att ställa krav på regeringen att man ska bli mer aktiv i arbetet för att befria bland annat Dawit Isaak som sitter fängslad i Eritrea i 20 år och Ahmadreza Djalali som dömt till döden i Iran. Och att Sverige går i bräschen i kampen mot barnäktenskap, könsstympning i världen och i Europa. I min förra röstförklaring berättade jag om att hur mitt politiska engagemang började i Kurdistan, Iran som en kamp mot islamistiskt förtryck och för kvinnors och minoritets rättigheter. Och den här fortsätter även här i riksdagen. Världen hänger ihop. Kurderna och andras kamp emot Daesh har gjort att det inte längre finns något kalifat som svenska islamister kan åka och strida för. Sverige ska döma de som upprätthåller kalifatet och vi ska visa vår stöd till de rörelser som kämpade emot mördarna, våldtäktsmännen och halshuggarna. Jag är glad att efter konstruktiva samtal att jag och Socialdemokraterna idag har kunnat markera detta i ett särskilt uttalande där vi tillsammans slår fast. I krigets spår har många människor flytt från terror och förtryck. Rättssäkerheten för dessa människor måste garanteras. Att frihetskämpar som slagit
eller sympatiserar med IPG, IPG eller PYD klassas av vissa stater och underrättelsetjänster som terrorister är helt oacceptabel. Kurdiska kvinnor har visat världen att i kampen mot Daesh, och de har också visat att kvinnor har självförtroende och kvinnor kan faktiskt sida vid sida med männen befria sig själv och världen. I uttalandet betonar vi också vikten att stödja självstyret i Rojava och att i arbetet med utvecklingsarbetet är det viktigt att lyfta och att kräva att den fängslade ledaren för HDP i Turkiet, Selahattin Demirtas, friges. Herr talman, i ett parlamentariskt läge med högermajoritet är det naturligtvis svårt att få gehör för vänsterpolitik. Därför har de under mandatperioden visat sig att det bara har gått att få parlamentariskt stöd för en socialdemokratisk statsminister. Förra sommaren ville Moderaternas partiordförande inte ens pröva sitt stöd i riksdagen. Talmannen har nominerat nu en statsministerkandidat som har nästan 8 års erfarenhet av att vara finansminister. Kända män som Reinfeldt, Göran Persson, Carl Bildt, Ulf Palme och Tage Erlander hade inte alls så stora regeringserfarenheter när de för första gången blev statsminister. Dagens kandidat har varit chef för Skatteverket, bedrivit forskarstudier vid Harvard och haft tunga internationella uppdrag i FN. Så om man tittar på formell kompetens så är det en historiskt väl meriterad ny statsminister som föreslås. Men ändå kommer det historiska med dagens omröstning handla om att riksdagen för första gången voterar om att välja en kvinna som statsminister. I år har vi firat 100 år av demokrati och uppmärksammat införandet av kvinnors rösträtt. Men även om kvinnor har fått rösta i 100 år så har ingen kvinna blivit vald som statsminister. För mig handlar den feministiska kampen om att flickor i Afghanistan ska få lära sig läsa och skriva och att stoppa kvinnors könsstympning, barnäktenskap, människohandel över hela världen. Det handlar också om att flickor och kvinnor i Iran inte ska tvingas bära tvångslöja och leva under sharia. Det handlar också om hedersnormer och barnäktenskap och hedersförtryck som finns runt om i världen och också i svenska förorter. Det handlar om att kvinnor som blir våldtagen eller slagna av sina män. Naturligtvis handlar det också om ekonomisk ojämlikhet som måste bekämpas. Att Sverige kan välja en kvinna som statsminister framstår naturligtvis som något litet i en sådan jämförelse. Men feminismen handlar alltid om att kvinnor och flickor alltid är en hel människa och som har samma möjligheter och rättigheter som män och pojkar. Och om kvinnor alltid bara får rösta men aldrig blir valda till det högsta ämbetet så är inte demokratin hel. Flickor som växer upp i Sverige ska kunna känna att de är hela människa och att de har möjligheter att ta sig fram i samhället. Herr talman, på skolor och gator och ICA och Friskis och Svettis har flickor och kvinnor velat försäkra sig om att jag verkligen kommer att rösta på en kvinna som statsminister. Så det finns något viktigt symboliskt i detta beslut och att man inte kan förlöjliga. Men det största jämställdhetsproblematiken i Sverige är att alla kvinnor och flickor inte känner att jämställdhet är alltid för dem. Jag har förväntningar och förhoppningar om att regeringen ska bli ännu tydligare på den punkten. På samma sätt förväntar jag mig att en feministisk regering ska gå i täten för att internationella arbetet mot barnäktenskap, könsstympning, människohandel och sexuella våldet. Jag ser fram emot att både samarbeta med regeringen och att ställa krav på den.
Magdalena Andersson ska både känna att det finns krav och förväntningar, men också systerskap. Därför väljer jag i denna gång att trycka grön med förhoppningar om att en röd statsminister. Tack. Ordet går till Nooshi Dadgostar, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman. Nu är tiden då vi vänder utvecklingen i Sverige. Den trygghet vi förväntar oss att samhället ska stå för. Det ansvar vi förväntar oss att politiken ska ta. Förtroendet för politikens möjligheter att lösa samhällets problem. Tryggheten, ansvaret, förtroendet, det ska återupprättas. Sverige ska byggas bättre och starkare. Politik kan för många framstå som ett skådespel. Det är tomt prat där löften utfärdas men ingenting hålls. Det är farligt för demokratin om väljarna inte känner att det som utlovas i valtalen, det är också det som sedan genomförs. Att de demokratiska spelreglerna respekteras och att en majoritet av väljarna har inflytande över politiken, det är grundläggande för en demokrati som Sverige. Det handlar inte om politisk prestige utan respekt för svenska folket och för deras röster. Och med Vänsterpartiets inflytande får nu 700 000 pensionärer en höjd pension. Så enkelt är det. 3 miljoner hyresgäster slapp höjda hyror när vi krävde det självklara. Att om man styr på Vänsterpartiets mandat, då kan man inte införa marknadshyror. Mycket mer behöver göras. Vänsterpartiets mandat behövs idag för att välja en ny statsminister. Därför har vi nu inflytande. Sveriges sämst ställda pensionärer får nu 1 000 kronor skattefritt i månaden. Med start i augusti. Jag är glad att vi genom konstruktiva förhandlingar lyckats genomdriva den största höjningen för äldre med garantipension som genomförts sedan systemet infördes. Närmare var tredje pensionär kommer få ta del av ett rejält tillskott. Du som kör buss, tar hand om äldre i hemtjänsten eller sitter i kassan på Konsum, du har rätt till det. Oavsett om du bor i ett hus eller i en lägenhet kommer du få ta del av den här höjningen. Den som har bostadstillägg behöver inte oroa sig. Det får man behålla. Nu höjer vi pensionen för att du ska få mer trygghet och frihet i ditt liv. Sverige har flest fattigpensionärer i Norden. Den som har slitit och byggt upp landet ska i Vänsterpartiets Sverige ha respekt. Det som nu gjorts är ett stort första steg. Nu behöver hela pensionssystemet reformeras så att alla pensionärer får en bra pension. Herr talman, orden är viktiga. Men om de inte leder till handling, då är det bara tomt prat. Den som behöver få rätt till sjukpenning har inte mycket till övers för pratmakare. Den som behöver högre pension är inte förtjänt av tomma slagord. Per Albin Hansson sa, gärningen är den bästa agitatorn. Så nu måste vi bygga Sverige starkt igen, rusta sjukförsäkringen, höja pensionerna brett och se till att välfärden fungerar. Människors trygghet är politikens ansvar.
din trygghet, vårt ansvar. Politik är att ta makten över framtiden. Att ta tillbaka kontrollen över det som lämnats över till en ansvarslös marknad. Vi vänsterpartister samarbetar gärna konstruktivt, men vi står upp för väljarna. Oss kan man lita på. Sverige kan nu få sin första kvinnliga statsminister. Det som aldrig funnits när jag växte upp kommer för min dotter nu kunna bli en självklarhet. Sverige behöver också stabilitet. Och därför tar Vänsterpartiet det ansvaret genom att också ge regeringen, vi släpper fram, budgetmakten. Sjukförsäkringen har förstärkts i regeringens budget tack vare Vänsterpartiet. Vänsterpartiet kommer därför i första hand att rösta på sin egen budget och i andra hand på regeringens budget. Landets sämst ställda pensionärer får nu en bättre pension. Vänsterpartiet kommer därför idag att rösta gult och därmed släppa fram Magdalena Andersson som statsminister. Tack. Tack. Ordet går till Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Prove us wrong. Bevisa att vi har fel. Herr talman, de orden yttrades av klimataktivisten Vanessa Nakate som ställde sig upp på scenen i plenisalen på klimattoppmötet i Glasgow. Hennes ord fyllde det gigantiska rummet som vi satt i. Hon vittnade om det som många unga känner idag. En total avsaknad av tilltro till att vi i politiken kan lösa klimatutmaningen. En avsaknad av framtidshopp. När politiker vägrar att göra det som krävs för att undvika en klimatkatastrof så är det ett svek mot varje ung människa i världen. Låt oss bevisa att de har fel. Herr talman, tanken på en framtid med långt över 1,5 grads uppvärmning, den är riktigt allvarlig. Att mina egna barn ska växa upp i den världen där människor dör av värmeböljor och översvämningar och där flyktingkatastrofer avlöser varandra. Det är en outhärdlig tanke. När de ligger trygga i sina sängar om kvällarna, ännu ovetandes om den stora världen, blir det en smärtsamt tydlig påminnelse om våra generationers ansvar. Igår då läste jag godnattsagan om dinosaurierna för dem. På slutet beskriver författaren världens femte massutrotning. Den som satte punkt för dinosauriernas tidsålder. Och jag berättade inte för mina barn att vi nu har påbörjat världens sjätte massutrotning. Men livet på jorden är hotat. Inte allt liv, men mycket. Arter som dör ut kommer inte tillbaka. Och det är vi människor som hotar livet på jorden på
på många olika sätt. Människor tränger undan djur och växtliv från de platser som de lever på. Genom avverkning av skogar. Genom att ödelägga havslivets barnkammare vid stränder. Genom utsläpp. Och inte minst genom klimatförändringar. Naturens starkaste skydd, det är människor som älskar den. Det är ett av alla skäl till att vi i Miljöpartiet alltid kommer att försvara allemansrätten. På samma sätt som vi värnar regnskogarna runt ekvatorn måste vi i Sverige ta ansvar för den natur som är vårt Amazonas. Den fjällnära skogen. Herr talman, klimatförändringarna hänger ihop med hotet mot den biologiska mångfalden i naturen. Både för att klimatförändringarna hotar den biologiska mångfalden, men också för att vi blir mer sårbara. När naturen är mindre robust. Jag blir så bestört när jag läser oppositionens budget. För den är en total slakt av både Miljöpartiets viktiga satsning på att skydda värdefull natur, så som fjällskogen. Men det är också ett svek mot alla de barn och unga som står inför en oviss framtid med klimatförändringar. Att nu göra fossila bränslen billigare istället för att satsa på en rättvis klimatomställning. Det är bortom ansvarslöst. Det är att göda hopplöshet och klimatångest. Och flera av oss, vi var nyligen på klimattoppmötet i Glasgow, där världens ledare avtalade om det sista kapitlet i Parisavtalet. På plats fanns klimataktivister från hela världen. Unga som vädjar om att vi ska bevisa att de har haft fel när de har förlorat hoppet om att vi politiker kan lösa den här utmaningen. Som vill att vi ska bevisa att de har fel. Prove them wrong. Och idag står vi inför ett tydligt vägval för klimatet. Mellan å ena sidan en blåbrun koalition som vill montera ner miljö- och klimatarbetet. Och å andra sidan en statsministerkandidat som vill fortsätta höja ambitionerna för Sveriges klimatarbete. Men det är inte bara klimatet och naturen som står på spel idag. Demokratin är på tillbakagång runt om i världen. Även i Europa ser vi hur högernationalistiska partier monterar ner rättsstatens oberoende. Hur mediernas frihet begränsas i Ungern. Hur mänskliga rättigheter slutar gälla alla. Flyktingars rättigheter ifrågasätts när asylrätten utmanas. HBTQI-personers rättigheter sätts åt sidan på vissa HBTQI-fria zoner i Polen. Kvinnors rätt att själva råda över sina kroppar sätts på undantag både i delstater i USA och i Polen. Där aborträtten nu i princip har avskaffats. De blåbruna partierna har formerat sig i ett nytt block i svensk politik. Det finns fyra partier som vill välja en annan väg. En väg där demokrati, mänskliga rättigheter och antirasism är vägledande principer. Vi måste visa på en alternativ väg framåt. En anständighetens allians. Den regering som jag vill se måste också ta tag i samhällsklyftorna och bygga ett Sverige som håller ihop. Miljöpartiet hade nyligen kongress. Vi beslutade bland mycket annat om ett program för social rättvisa. Ett program som vi har arbetat med länge i vårt parti som svarar på frågan om hur vi minskar de sociala klyftorna. Hur skillnader mellan de som äger mycket och de som inget har ska minska.
hur de lägsta pensionerna kan höjas, hur barns uppväxtsvillkor kan bli mer lika. Det här är avgörande frågor för vårt land. Och regeringens budget tar viktiga steg även mot detta. I kontrast till moderata företrädare som ifrågasätter om det överhuvudtaget finns socioekonomiska skillnader. Ser man inte det, då har man inte öppnat ögonen. Herr talman, för 100 år sedan valde Sveriges första kvinnliga riksdagsledamöter. Elisabeth Tam, Nelly Tyring, Berta Wallin, Kerstin Hesselgren och Agda Östlund. I kvinnorummet har ni satt upp en utställning med dessa politiska pionjärer. Och bredvid dem finns en spegel. Sveriges första kvinnliga statsminister. Är det du? Våra nordiska grannländer har alla haft kvinnliga statsministrar. I Norge, Gro Harlem Brundtland och Erna Solberg. I Finland, Anneli Jäätteenmäki, Mariki Viniemi och Sanna Marin. På Island, Johanna Sigurdsdottir och Katrin Jakobsdottir. I Danmark, Helle Thorning-Schmidt och Mette Frederiksson. Det är en historisk dag idag för Sverige. För första gången någonsin har vi i riksdagen möjlighet att rösta för en kvinnlig statsminister. Och precis som det varit i princip varenda gång som en kvinna knackat på glastaket, så är det nu en kvinna som har presterat långt över genomsnittet med sina manliga företrädare. Idag, 100 år efter att kvinnor fick rösta, röstar vi i Miljöpartiet för Magdalena Andersson som första kvinnliga statsminister i Sverige. Och det gör vi för att Magdalena Andersson avser att bilda en regering som ska genomföra rödgrön politik. För klimatet, för naturen, för demokratin, för mänskliga rättigheter och för jämställdhet. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda. Är överläggningen avslutad? Svaret är ja. Beslutet ska fattas genom omröstning. Jag vill informera om att lysdioden för gul knapp inte fungerar på den norra voteringstablån för Johnny Katos plats 330. Men detta påverkar inte röstfunktionen. Enligt 6 kapitlet 4 paragrafen andra stycket regeringsformen gäller följande förutsättningar för omröstningen. Om mer än hälften av riksdagens ledamöter röstar mot förslaget är det förkastat. I annat fall är det godkänt. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja om du vill godkänna förslaget att utse Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, till statsminister. Rösta nej om du vill förkasta förslaget. Om minst 175 av riksdagens ledamöter röstar nej har riksdagen förkastat förslaget. I annat fall har det godkänts. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för att godkänna förslaget. Nej för att förkasta förslaget. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister. Ja, stopp, ja, ni såg inte. Ah, det var bara jag som såg. Jag tänkte att vi kunde lägga till lite extra dramatik här. Då säger jag igen. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister.
Kammarens sammanträde ajourneras till klockan 10.15. Sverige har fått en ny statsminister och hon heter Magdalena Andersson. Det är första gången som landet leds av en kvinna. Men banan är inte sopad för Andersson. Redan om ett par timmar väntas regeringens budget röstas ner. Och hon kan då bli tvingad att regera med oppositionens budget. Välkomna till SVT Nyheter. Hos oss kommer du kunna följa den politiska utvecklingen i realtid under hela dagen, både här och på svt.se. Och bredvid mig så har jag Elisabeth Marmorstein, politisk kommentator här på SVT. Välkommen. En ny statsminister alltså. Din spontana reaktion? Ja, det här var ju helt enligt förväntan efter den uppgörelse som regeringspartierna gjorde med Vänsterpartiet igår. Men man får väl säga att det var en uppgörelse i elfte timmen. Alltså hade de inte kommit överens, då hade ju Vänsterpartiet röstat rött och då hade inte Magdalena Andersson blivit statsminister, åtminstone inte i den här, omröstningen. Det här hade ju eventuellt kunnat ske senare. Men nu föll omröstningen ut så att 174 röstade nej. Alla i oppositionen till höger följde alltså partilinjen inklusive alla liberaler, och eftersom det krävs att 175, alltså en majoritet, röstar nej för att en statsminister inte ska bli vald, så är nu Magdalena Andersson tolererad av riksdagen som statsminister. Mm. Och alldeles strax så kommer vi att vända oss till riksdagen igen, där Magdalena Andersson kommer att hålla i en pressträff. Vad är det viktigaste hon kan säga där? Vad vill man veta? Jag tror hon kommer berätta vad hon vill göra, vad hon prioriterar framåt och så. Och sen så tror jag säkert att hon kommer få frågor om det faktum att Centerpartiet inte kommer rösta för hennes budget i eftermiddag och vad det innebär för henne framöver. Ja, vad vet vi egentligen om vad det innebär härifrån? Ja, det innebär att det alternativ som, eller det motförslag som MKDSD har enats kring, som handlar om förändring av regeringens budget, det kommer gå igenom riksdagen. Alltså regeringen får inte igenom sin budget i sin helhet. Och där handlar det ju om förändringar av budgeten på, eller omfördelningar av budgeten på 20 miljarder. Och det är klart att Magdalena Andersson blir unik idag så tillvida att hon samma dag vinner en statsministervotering men förlorar sin budget. Alltså Stefan Löfven förlorade också sin första budgetomröstning, men då hade han ändå varit statsminister under en tid. Så det här har vi nog aldrig varit med om förut, att det sker så här på samma dag. Mm. Och det här betyder också då att Centerpartiet också kommer bidra då till att släppa igenom en budget där Sverigedemokraterna är högst bidragande. Vad får det för konsekvenser? Alltså, ja, det är ju det de kommer kritiseras för. Det hör vi redan nu. Stark kritik, skarp kritik mot att Centerpartiet gör det. Men Centerpartiet hänvisar till praxis, som ju är att man röstar för sin egen budget och i slutvoteringen lägger man ner sina röster. De har öppnat för att stödja regeringens budget. Det gjorde man tidigare i somras bland annat, under förutsättningen att den budgeten föll dem i smaken så att säga. Och de har också fått in en hel del i regeringens budget. Bland annat då ett förvärvsavdrag, mer pengar till landsbygden, sänkt arbetsgivaravgift för unga under sommarmånaderna och så vidare. Men det finns saker i den budgeten som Centerpartiet inte gillar också. Det är ju det de lyfter fram idag. Men jag skulle säga att skälet till att de faktiskt röstar nej handlar mer om, tror jag, att de vill markera att de tycker att Magdalena Andersson och regeringen har gått för mycket åt vänster. Och det handlar inte bara om de här förhandlingarna med Vänsterpartiet de senaste dagarna, även om de förstås är avgörande. Men det handlar också om, Annie Lööf sa det på sin pressträff tidigare, om att man tycker att det finns flera exempel på att socialdemokratin girar åt vänster och att Annie Lööf då håller fast vid att politiken ska göras upp i mitten. Alltså tyngdpunkten ska ligga i mitten. Och så är det också förstås så att rösta gult för, alltså att släppa fram en socialdemokratisk statsminister för tredje gången, det tror jag aldrig de funderar på att inte göra. Men det är ju inte alla i Centerpartiet som tycker att det där är jätteenkelt. Så att den irritation som möjligen finns inom Centerpartiet, ja, den var ju då Annie Lööf, lyssnade hon på här genom att då säga att man ska
rösta, att inte ska rösta för budgeten. Mm. Så tolkar jag det. Men det är klart, hon kommer ju få kritik för detta. Och det är också så att det finns saker i den överenskommelsen mellan MKD och SD som Centerpartiet inte alls gillar. Till exempel att man är överens om den framtida migrationspolitiken. Och där är man överens om att den ska ligga på den EU-rättsliga miniminivån. Och det är ju Sverigedemokraternas politik rakt av, kan man säga. Mm. Mm. Men finns det någonting fram till budgetomröstningen som kan hända, som kan ändra på det här? Eller kommer det bli så att... Att Magdalena Andersson skulle ge Annie Lööf något här under dagen? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det skulle vara väldigt svårt att ändra sig. Mm. Om man nu har sagt det och fattat det här beslutet i Centerpartiets, antar jag, riksdagsgrupp och partistyrelse, då är det beslut som är fattat och då följer man det. Mm. Och vad innebär det då för Magdalena Andersson att behöva regera då med en budget som inte hennes egen regering har sett? Alltså hon kommer ju betona det hon gjort tidigare, att det här är förändringar av min budget. Förvisso mer omfattande än de flesta hade förväntat sig, men det är trots allt hennes budget i grunden. Och det tror jag vi kommer få höra. Men det är klart att så här tydligt visa väljarna med 10 månader till valet och dessutom en valårsbudget att hon inte har tillräckligt med stöd för den ekonomiska politik. Det är ju inte optimalt. Och det visar ju också att det här regeringsunderlaget hon har är skakigt, minst sagt. Mm. Och det har ju också Ulf Kristersson själv påpekat när han blev intervjuad tidigare nu idag av SVT. Att det är då inte första gången som Socialdemokraterna får regera med en annan budget. Så är det, men det har skett 2 gånger tidigare. Mm. Men även den gången 2018 då MKD-budgeten gick igenom, eller snarare så här, då var det också förändringar av regeringens budget som gick igenom. Det var alltså inte en helt... i annan budget. Det var det däremot 2014. Mm. Då var det Alliansens budget som hon gick igenom för att Sverigedemokraterna röstade på den och det resulterade sen i decemberöverenskommelsen. Mm. Den största skillnaden då mellan de här budgeterna, du säger att det ändå är någon slags tweakad variant av hennes egen grundbudget. Vad är de största skillnaderna för henne? Ja, som jag var inne på handlar om 20 miljarder i liksom omfördelningar och den största posten är ett jobbskatteavdrag på 8 miljarder. Och man gör ett jobbskatteavdrag istället för regeringens förvärvsavdrag. Och ett jobbskatteavdrag går bara till de som arbetar som får 150 kronor mer i månaden. Förvärvsavdraget går även till de som är sjuka och arbetslösa och så vidare. Sen sänker man skatten för pensionärer med ungefär lika mycket, 150 kronor. Och man har ett höjt bostadstillägg för pensionärer. Det finns ju då förvisso även med det här som regeringen har gjort upp med Vänsterpartiet om. Man lägger också mer än regeringen på rättsväsendet och polisen. Men sen drar man ju bort olika saker också för att finansiera detta. Och där är ju familjeveckan har blivit den stora... pucken, och det var ju ett vallöfte från Socialdemokraterna som innebär att man skulle kunna ta mer föräldraledighet, kort sagt. Tre dagar per barn och år för varje förälder, 6 dagar för ensamstående och få ersättning för de dagarna, så att säga. Den reformen blir ju inte av nu. Man drar även ner på byggsubventioner, man drar ner på vissa arbetsmarknadsåtgärder. Man tar även bort skydd av skog eller köp av skog som fanns med. 2 miljarder i regeringens budget, det stryker man också. Och här blir Centerpartiet lite intressant för att regeringen hävdar att tar man bort den posten så blir det svårare att genomföra den skogsproposition som Centerpartiet är överens med regeringen om. Huruvida Centerpartiet håller med om det eller inte, det vet jag inte. Även Centerpartiet strök det här skogsköpet i sin budget som ju är den de kommer att rösta för. Mm. I uppgörelsen med Vänsterpartiet så handlade det också om pensionerna. Kommer det här att hinna realiseras augusti, säger Nooshi Dadgostar? Det låter väldigt tajt för pensionärerna att få ta del av det här. Ja, det kan realiseras. Alltså lägger man det här i en extra ändringsbudget eller i en vårbudget så har ju man sagt att under det här året så ska det bli som en skatteåterbäring, kan man säga. Alltså det krediteras på skattekontot, de här 1 000 kronorna
i månaden. Sen efter 2023, ja, då ska det betalas ut automatiskt av Pensionsmyndigheten. Men Pensionsmyndigheten har inte möjlighet att införa det här under nästa år, så att säga. Så det är först från januari 2023. Men den stora frågan är ju om de får igenom det här i riksdagen. Det finns det ju inga garantier för. Alltså Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Socialdemokraterna har ju som bekant inte majoritet. Så här handlar det ju om att det måste vara andra partier som ansluter sig till den här ändringsbudgeten. Och det ska inte uteslutas att Sverigedemokraterna... Nej, det här är väl en fråga som har varit viktig för dem. Verkligen. Så att det är inte alls omöjligt att slutresultatet blir att den här förändringen som regeringen lägger fram röstas fram av Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna. Det är förstås inte Magdalena Anderssons drömscenario, men hon har inte, vad ska hon göra, så att säga. Om man lägger fram det här så vill man ju att det ska gå igenom. Mm. Kanske stöd från någon. Och jag vet inte, jag menar Centerpartiet kanske möjligen bestämmer sig för att stödja det här. Jag tror inte det, för nu har de, om man ska tro Annie Lööf, kommer de vilja ha ett stort behov av att visa självständighet, lägga sin egen vårbudget och liksom agera som de gör i den här omröstningen även kring den. Mm. Och om vi pratar mer om själva regeringsbildningen, och för att nu har vi ju då inte någon finansminister för tillfället. Hon har ju blivit statsminister. Vi har ingen minister, höll jag på att säga. Nej, formellt tillträder precis. Magdalena Andersson på fredag när hon har varit hos kungen på en skifteskonselj. Men hon är ju vald av riksdagen, så ja. Hon är ju statsminister. Och det är, vi kommer att få ta del av senare då hur sammansättningen ska se ut. Men det kom ju också ett nytt besked idag från Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Jag vet inte om vi har möjlighet att visa vad Jimmy Åkesson sa nu för en liten stund sen. Vi kan titta på det. Och då vill jag bara skicka med en sak till den nya statsministern, och det är att åtminstone Sverigedemokraternas förtroende för miljö- och klimatminister Per Bolund är förbrukat. Vi tror att det finns en majoritet som håller med oss i den här kammaren. Vi vill inte att han återkommer i en ny regering som miljö- och klimatminister. Och skulle han ändå göra det, herr talman, så kommer vi att väcka misstroende mot Per Bolund som miljö- och klimatminister. Mm. Varför säger han så här? Var kommer det här ifrån? Ja, alltså flera olika skäl i just Jimmy Åkessons fall, tror jag. Men andra partier, alltså Nyamko Sabuni, har också flaggat för ett misstroende mot Per Bolund, och då handlade det om slutförvaret. Om regeringen inte fattar ett beslut om slutförvaret för Lucia, så har hon också flaggat för ett misstroende. Så att det är uppenbart här att, eller ja, vad jag tror i alla fall, så verkar ju Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna vara överens om att kunna väcka ett sånt här misstroende. Liberalerna har inte tillräckligt med mandat att göra det. Det krävs att ett annat parti gör det. Hur Liberalerna kommer att agera om misstroendet växer av Sverigedemokraterna, det vet jag inte. Men den stora frågan här är ju hur Centerpartiet kommer ställa sig. För om Centerpartiet inte stödjer det, så kommer det inte gå igenom. Mm. Men jag menar, ja, vi får ju se här om... allt annat än att Per Bolund blir statsråd skulle förvåna mig. Sen får vi se hur oppositionen lyckas agera kring misstroendet. Ja, okej. Så det här är ingenting som Magdalena Andersson egentligen tar någon vidare hänsyn till, det här, om man ska säga det som ett politiskt hot? Jag tror det ska vara väldigt svårt för henne att låta bli att utse Per Bolund till miljö- och klimatminister trots allt. Mm. Mm. Men, så det kan egentligen hända att vi sitter i en ny misstroendeförklaring här om ett tag? Ja, alltså det kommer ju Jimmy också säga att han kommer väcka det, och han har tillräckligt med mandat för att göra det. Sen så avgörs ju misstroendet av hur många som röstar för det. Och här krävs det ju att Centerpartiet ansluter sig för att det ska bli så. Mm. Alltså, ja. Ja. Och hur Centerpartiet ställer sig, det vet vi inte i nuläget. Nej, det vet vi inte. Nej. Jag tror ju det skulle vara ganska knepigt för dem att göra det ihop med Sverigedemokraterna, eller mycket knepigt. Så att därför så tror jag att det är inte särskilt troligt att de stödjer det. Men vi får väl se. Marginalerna är ju väldigt små. Oppositionen till höger har 174 mandat som vi just fick se i omröstningen om Magdalena Andersson. Och vi ska alldeles strax tillbaka till riksdagen där Magdalena Andersson kommer att hålla i en pressträff. Då
får vi se vad hon tänker vägen framåt. Och lite senare i eftermiddag så kommer det att röstas om budgeten. Och det kommer vi också sända här på SVT. Och det verkar som att Magdalena Andersson kommer att få styra landet med hjälp av oppositionens budget helt enkelt. Och det här är en budget som skiljer sig på vissa sätt från den budget som regeringen själva hade lagt fram. Kan vi reda ut det där lite grann? Ja, det handlar om förändringar som är värda 20 miljarder och som jag var inne på så är den största posten ett ytterligare jobbskatteavdrag som ju har varit som var alliansens stora nummer under lång tid. Moderaterna har fortsatt driva det där så och även Liberalerna och Kristdemokraterna. Centerpartiet har heller ingenting emot jobbskatteavdrag förstås, men det de fick igenom i regeringens budget det var ju ett utökat förvärvsavdrag eller snarare skattereduktion för förvärvsinkomster. Och det innebär att även de som har A-kassa och lever på sjukpenning och så vidare också fick del av den skattesänkningen. Jobbskatteavdraget går ju till de som arbetar. Eller de som har, ja. Och dessutom då gör man ju sänkt skatt för pensionärer så att även de som har arbetat får sänkt skatt. Däremot så sänker man inte skatten lika mycket för de som har sjuk- och aktivitetsersättning, det vi tidigare kallade förtidspension. För det har ju varit en klyfta mellan de som lever på sjuk- och aktivitetsersättning och de som jobbar. Den klyftan försvinner med regeringens budget, men i och med att man inför ett jobbskatteavdrag så finns den kvar i oppositionen från i högeroppositionens budgetalternativ. Mm. Och det är Moderaterna, det är Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna. Och så här sa Ebba Busch tidigare idag. Nej, men det här är en väldigt märklig centerpartistisk spagat där man lyckas med konststycket att både då ge Vänsterpartiet inflytande genom att se släpper fram en socialdemokratisk statsminister som har förhandlats fram med stöd av Vänsterpartiet. Och sedan så tycks man då släppa fram den budget som vi har förhandlat med Moderaterna och med Sverigedemokraterna. Och det är klart att jag tycker att det är bra att den budgeten går igenom. Men Centerpartiet brukar ju våld på sina så kallade principer i båda ändar här. De står lite med ett ben i på varje sida i det som Ebba Busch säger här. Hon släpper fram en socialdemokratisk regering men röstar rött för budgeten. Mm. Eller det gör hon inte, förlåt mig. Helt fel av mig. Hon röstar för sin egen budget, vilket innebär att regeringen inte har tillräckligt stöd för sin budget. Mm. Här var det många som hade förväntat sig att släpper man fram statsministern så röstar man även för budgeten. Men här vill ju Centerpartiet, som jag var inne på, markera att man inte, dels att man inte tycker om hela budgeten, men framförallt handlar det om att markera att man tycker att regeringen och Magdalena Andersson girar för mycket åt vänster. Centerpartiet är väldigt måna om den här positionen i mitten och de upprepar ju ständigt att de vill se ett samarbete där både Moderaterna och Socialdemokraterna ingår. Men det där ser ju än mer orealistiskt ut nu än vad det gjorde efter förra valet. Alltså Moderaterna och Socialdemokraterna har ju nu varsina alternativ och de skulle inte samarbeta med varandra med mindre än att vi hade ett krig, höll jag på att säga. Mm. Just nu alltså regeringssamarbete menar jag nu. Jag förstår. Just nu i politiken så handlar det ju väldigt mycket om sammansättningen. Det blir ju ganska lite fokus på just sakpolitik och frågor. Vad vill partierna? Vad får vi nästa år när vi röstar på respektive parti? Tror du att väljarna känner sig lite förvirrade i det här läget? Jag tror väldigt många väljare inte riktigt hänger med just de här turerna nu i riksdagen och så vidare. Så, det gäller förstås inte alla väljare. Många är väldigt intresserade av politik. Men det är ju klart, så håller man på för mycket med det så kallade spelet så hamnar ju sakfrågorna i skymundan. Och det är ju olyckligt, tror jag, både för partierna och för väljarna. Men vi går ju in i ett valår snart och i en valrörelse så kommer ju sakfrågorna bli väldigt tydliga och de sakpolitiska skiljelinjerna, de ideologiska skiljelinjerna, även om jag tror att regeringsfrågan kommer vara en väldigt stor fråga
i nästa val som den ju har varit länge. Mm. För de här uppgörelserna som har gjorts nu mellan Vänsterpartiet och regeringen som den ser ut just nu, vilka konsekvenser får det till efter valet? Nu vet vi inte vad det blir för valutgång, men hur kommer de hålla ihop efter valet? Vad har sagt du menar på vilken sida? Både. Ja. Alltså, hur de här olika partierna kommer att, den konstellationen kommer att se ut. Ja, men om man tittar på den uppgörelse som Vänsterpartiet har fått till stånd med Socialdemokraterna och Miljöpartiet, så har man ju en uppgörelse om samarbetsformerna som är framåtsyftande. Och den innebär ju att Vänsterpartiet ska få inflytande som del av regeringsunderlaget. Det vill säga, om Vänsterpartiets mandat krävs för att släppa fram en regering, om deras mandat krävs för att regeringens politik ska gå igenom, ja, då ska också Vänsterpartiet ha inflytande. Egentligen inte alls konstigt. Jag menar, inget parti ger bort sitt stöd gratis, så att säga. Sen skriver de också att det här innebär att en regering måste stödas genom förhandlingar, söka stöd i riksdagen för sin budget. Exakt vad det innebär, det framgår inte riktigt. Och det där tror jag att både att Socialdemokraterna och Vänsterpartiet kommer tolka lite olika. Magdalena Andersson betonade igår att formerna avgörs av, eller hur man gör det där, avgörs förstås av valresultatet, medan Nooshi Dadgostar betonade att det handlar ju om ett budgetsamarbete för med hela regeringsunderlaget, där alltså även Centerpartiet ska ingå i de här förhandlingarna. Men i slutändan så avgörs ju, alltså, vi vet ju inte någonting om hur nästa val slutar. Det här handlar ju om det är så att det blir en S-ledd regering. Där blir ju Magdalena Anderssons stora utmaning att få ihop Centerpartiet och Vänsterpartiet trots allt. I alla fall om det inte händer något dramatiskt med opinionsläget. Och det är inte enkelt, eftersom Vänsterpartiet och Centerpartiet står på motsatta sidor i den ekonomiska politiken. Å andra sidan så har Centerpartiet, trots att de ständigt upprepar sitt alternativ i den så kallade breda mitten, så har de inget realistiskt alternativ om de vill ha inflytande men samtidigt se till att Sverigedemokraterna får så lite inflytande som möjligt. Och det är ju ändå en väldigt, väldigt, väldigt viktig fråga för Centerpartiet. De skulle förlora ganska mycket, tror jag, i väljarstöd om de ändrade sig i den frågan när det gäller Sverigedemokraterna. Mm. Och samtidigt så bidrar de ju nu till att en budget som Sverigedemokraterna är högst bidragande i ju faktiskt förmodligen kommer att släppas igenom. Ja. Precis, och det är det där de kommer få kritik för idag, förstås, och har redan fått. Och här, om man lyssnar på Annie Lööf, så använder hon lite annan retorik. Hon pratar om att vi ska inte... Det handlar om regeringsmedverkan från Sverigedemokraterna snarare än regeringsinflytande. Det är en justering av retoriken som jag tror är genomtänkt, kort sagt. Så att, men här kommer ju Centerpartiet säga att vi gör som vi alltid har gjort. Vi röstar på vår egen budget och sen lägger vi ner i slutvoteringen. Så. Det är ju praxis, eller åtminstone så var det så alla gjorde innan Sverigedemokraterna röstade för Alliansens budget 2014. Och Magdalena Andersson kommer vi få höra om en liten stund. De håller på att rigga upp för en pressträff nere på riksdagen. Vi ska dit alldeles strax. Det är lite förseningar. Man kan tänka sig att det är mycket som händer där just nu. Men det är, som du sa också, Elisabeth, snart är det valår. De viktigaste frågorna för Magdalena Andersson, också nu som statsminister, vilka är det? Ja, de frågor hon själv har pekat ut, det är ju brottsligheten kopplad till segregationen. Det är klimatomställningen som ska ge jobb. Alltså en arbetsskapande... Eller förlåt, jobbskapande. Elisabeth, vi har tydligen Per Bolund här nu med oss på en intervju. Så är det klart att det är en stor dag för mig. Men sen är jag ju också väldigt bekymrad över det politiska läget i Sverige. Svårigheten att genomdriva den politik som vi vet behövs för Sverige, för att göra Sverige till ett bättre land. Och nu ska ni gå in i ett valår och antagligen få styra på era politiska motståndares budget. Hur ska det gå?
Vi har ju fortfarande inte sett budgetomröstningen, så vi får ju först se vad slutresultatet blir där. Jag hoppas ju på att det finns tillräckligt många som vill se en politik som faktiskt aktivt förbättrar klimatet, inte en politik som tvärtom faktiskt försämrar klimatet, ökar utsläppen i Sverige. Jag är helt övertygad om att det inte är det som väljarna vill se heller. Är det det som du hoppas på nu, att personer inom Centerpartiet ska rösta mot partilinjen? Jag hoppas ju självklart på att vår budget, som är en förutsättning för att genomdriva vår politik, går igenom. Eftersom vi också har kommit överens med Centerpartiet, till exempel om skogspolitiken, och där ju pengarna för att genomföra den politiken finns i vår budget och rivs undan med den brunblå budgeten, så måste jag säga att det är ett väldigt, väldigt märkligt agerande. Du har ju själv nu hotats med en misstroendeförklaring och du sitter kvar i regeringen. Vad säger du om det? Ja, jag är ju inte förvånande att Sverigedemokraterna, som ju står för en politik som är motsatsen till Miljöpartiet, som ju står för att förvärra vår klimatkris, att riva undan pengarna för att kunna också bedriva ett aktivt klimatarbete, att de inte har förtroende för mitt arbete som miljöminister, det är jag inte förvånande över. Men snarare en viss stolthet. Hade jag haft Jimmy Åkessons förtroende så hade jag nog inte gjort ett bra jobb som miljöminister. Kommer Miljöpartiet att sitta kvar i den här regeringen med det här utfallet? Vi behöver ju nu fundera på allvar över förutsättningarna att genomdriva grön politik. Den politiken som faktiskt håller på att bygga Sverige till ett bättre, modernare, fossilfritt välfärdsland. Och vi har ju inte regeringsmakten för sin egen skull, utan vi har ju den för att kunna genomdriva grön politik. Så det finns en chans att ni faktiskt lämnar regeringen? Jag vill inte kommentera på det, men självklart måste vi fundera över hur vi nu agerar i den här situationen som har uppstått. Per Bolund, intervjuad av SVT alltså. Du Elisabeth, det kommer nya uppgifter här från Per Bolund minst sagt. Det är mycket som händer. Hjälp oss att reda ut. Nej, det var ju väldigt intressant att de inte skulle fundera på om de skulle återta sin plats i regeringen eller inte. Mm. Förvånade mig en smula, må jag säga. Men det troliga är att de gör det, men att han vill väl markera att den här budgeten som går igenom är väldigt dålig utifrån klimataspekten, i och med att man sänker skatten på bensin och diesel. Vi får väl se. Det där var intressant. Jag tror att det finns nog en hel del socialdemokrater som skulle tycka att det inte alls gjorde så mycket om Miljöpartiet inte fanns med. Men Magdalena Andersson har ju varit väldigt tydlig med att hon vill bilda en koalitionsregering med Miljöpartiet. Och det är ju Miljöpartiet och Socialdemokraterna som har förhandlat nu de här senaste 11 dagarna ihop med Vänsterpartiet. Så att det troliga är att det blir så förstås. Men det var intressant att han ändå öppnade för en sån lösning. För övrigt så tror jag även Centerpartiet skulle, inte för att de har någonting att säga till om, men de skulle nog inte heller bli ledsna om Miljöpartiet lämnade regeringen för framtida möjliga lösningar. Mm. Mm. Han kommenterade ju också på Jimmy Åkessons att Jimmy Åkesson hade sagt planerar att väcka misstroende om Per Bolund blir kvar. Ja, det kommer de att göra. Ja. Blir Per Bolund kvar som statsråd så kommer Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna väcka ett misstroende. Möjligen är det det som Per Bolund ger uttryck för här också. Han verkade inte så nervös över det. Han sa ju snarare att han tyckte att det var en komplimang. Men det är ju också sånt man säger. Mm. Jag tror ju, alltså, det krävs ju att Centerpartiet ansluter sig. Det är inte alls säkert att de ska göra för att det ett sånt misstroende ska gå igenom. Så att vi får väl se. Det är många osäkra faktorer just nu. Mm. När vet vi mer om hur regeringen kommer att se ut? På fredag. Det är på fredag som Magdalena Andersson ska läsa upp sin regeringsförklaring, presentera sina nya statsråd och sen gå till kungen på eftermiddagen för den så kallade skifteskonseljen. Och där tillträder hon formellt som statsminister och hela hennes regering. Då. Och här behöver hon ju, förutom då att tillsätta en ny finansminister, så behöver hon en ny näringsminister eftersom Ibrahim Baylan har meddelat att han ska lämna, och sen behöver hon sannolikt då en ny landsbygdsminister. Men det är mycket möjligt att hon gör en större rokad än så för att signalera den här nystarten som många socialdemokrater efterlyser. Samtidigt med 10 månader till valet är det också viktigt att signalera stabilitet. Så att vi får väl se. Men om Miljöpartiet landar i att de inte ska finnas med, ja, då har hon ju många statsrådsposter att tillsätta. Mm.
Vi får se hur det blir. Jag får uppgifter här om att Magdalena Andersson är på väg dit pressträffen ska hållas nere i riksdagen. Och våra reportrar är på plats. Vi kommer att lämna över dit alldeles strax. Men det har hänt mycket under morgonen och bland annat så handlar det kanske främst om budgeten och budgetomröstningen senare i eftermiddag. Och så här sa Moderaternas ledare Ulf Kristersson när SVT träffade honom för en dryg timme sedan. Vad tycker du om Centerpartiets besked idag? Jag beklagar att Centerpartiet än en gång röstar fram en socialdemokratisk regering. Vi hade kunnat få en borgerlig regering. Det hade varit mycket, mycket bättre för Sverige. Nu får vi ta sikte på nästa val istället och då få en borgerlig regering. Men vad skulle alternativet vara då att Centerpartiet släppte fram dig som statsminister? Ja, Centerpartiet får ju svara för sin egen uppfattning. Jag noterar att nu finns det fyra partier från Centern till Vänstern som vill ha en socialdemokratisk regering. Och då blir det så. Efter nästa val kan vi ändra på den saken. Hur känns det att er budget med största sannolikhet kommer vara den som vinner i eftermiddag? Ja, det är bra för Sverige. Vi stärker rättsväsendet, vi stärker polisen. Det är absolut nödvändigt, så det är mycket bra för Sverige. Det är mycket bra för Sverige, säger Ulf Kristersson. Alltså nöjd med att hans budget verkar bli den som kommer att få ligga på bordet och bli ledande. Ja, hans budgetförändringar. Det är inte Moderaternas budget, ska vi veta. Det är inte SDs budget, det är inte KDs heller, utan det är... De har skrivit ihop sig om förändringar av regeringens budget. Mm. Ja. Men han sa här bland annat att vi hade kunnat få en moderatledd regering. Vill Ulf Kristersson ens bli statsminister i det här läget? Eller hade han velat det? Om Centerpartiet hade sagt att de skulle släppa fram Ulf Kristersson så är det klart att han hade både blivit och velat, så att säga. Men så länge Centerpartiet inte kan göra det och inte vill göra det eftersom han tänker sig att samarbeta med Sverigedemokraterna, ja, då har han ju väldigt, väldigt, väldigt inga möjligheter egentligen att bli statsminister, med mindre än att en centerpartist skulle då gå emot partilinjen eller inte närvara eller någonting liknande. Mm. Och nu får vi veta att Magdalena Andersson är på väg, så jag tycker att vi gör så att vi lämnar över. Så, då är alla hjärtligt välkomna till den här pressträffen. Och när jag inledde mina sonderingar så var jag tydlig med att alla måste vara redo att göra sin del av jobbet och ta ansvar för att Sverige ska kunna få en regering på plats. Så har nu också skett. Och det är ju så att Sverige är ett fantastiskt land. Det finns så mycket som vi kan vara stolta över i Sverige. Men det är också tydligt att vi står inför flera allvarliga problem. Och jag står redo att leda en regering som gör det som krävs för att vi ska ta itu med detta. Som ni säkert vet så har jag lagt tyngdpunkten på tre områden. För det första så vill jag vända på varje sten för att bryta segregationen och tränga tillbaka det våld som plågar Sverige. För det andra så behöver vi öka takten i klimatomställningen för att minska Sveriges klimatutsläpp. Men det är också så som vi skapar framtidens jobb i hela vårt land. Och för det tredje så vill jag påbörja arbetet med att ta kontroll över välfärden så att alla medarbetare kan ha schyssta villkor så att de kan göra det jobb som de behöver. Och av respekt för alla som jobbar och har byggt upp vårt land så ska vi ha trygga socialförsäkringar och pensioner. Jag ska också säga något om eftermiddagens budgetbeslut. Vi har ju lagt fram en budgetproposition med 74 miljarder i viktiga reformer för Sverige. Skolan får mer resurser, sjukvården får mer resurser, äldreomsorgen får mer resurser. Det är tack vare vår budget. Det är också så att våra viktiga förstärkningar av sjukförsäkringen kommer bli verklighet. Det blir heller ingen sänkt a-kassa. Människor med funktionsnedsättning som gör att de inte kan arbeta kommer få stora tillskott i plånboken. Och trygghetspensionen genomförs, och den är till för dem som har slitit ut sig efter ett långt, hårt yrkesliv. Där är vår politik, Socialdemokraterna och Miljöpartiets, och den tar vårt land framåt. Nu ser det ut som att högerpartierna kommer att få igenom vissa justeringar i det här.
Och i den budgeten som omfattar 74 miljarder, som man bortser från rent tekniska förändringar, så handlar det om knappt 10 miljarder i förändringar. Det här kommer såklart märkas för människor. Man kommer att återinföra den så kallade funkiskatten, alltså att funktionsnedsatta betalar högre skatt än löntagare vid samma inkomst. Varför det nu ska vara så i Sverige 2022. Det kommer vara så att det kommer byggas färre hyresrätter som personer med vanliga inkomster kan hyra. Familjeveckan kommer att begränsas till höginkomsttagare som oftast redan har 6 veckors semester, snarare än till de som jobbar i LO-yrken, schemalagt, och som oftast har 5 veckors semester, kommer ha sämre möjligheter att kunna ta del av den. Det är också så att fler kommer vara arbetslösa. Men ändå så att givet att det är en förändring på 10 miljarder av 74, så är min bedömning att helheten kommer att vara på ett sådant sätt att den till absolut största delen är vår politik. Och jag bedömer att jag kan styra landet med det. Här är också viktigt att säga att det är ju inte hela moderata budgetmotionen som går igenom. För det hade jag inte accepterat. Men dessutom, nu är det 10 månader kvar till nästa val. Och jag vet att Sverige kan bättre, och jag vill använda varje dag under de 10 månaderna för att det ska kunna bli verklighet. Det går inte att säga annat än att det har varit en stökig period i svensk politik under den här mandatperioden. Men där har jag ett viktigt budskap till svenska folket, och det är att vill man ha mer ordning och reda i svensk politik, så finns det ett enkelt sätt i september nästa år. Rösta på mig. Rösta på Socialdemokraterna. Med det så är jag redo att svara på frågor. Miljöpartiet säger att de måste fundera på om de ska sitta i regeringen. Vad har du för kommentar till det? Ja, det är naturligtvis upp till varje parti att fatta sina beslut. Det har vi sett här idag, och de får naturligtvis fundera på den frågan då. Vet du vad du har för partier i din regering? Den frågan ska ställas till Miljöpartiet, men de har ju nu meddelat här nu på morgonen att de kommer att fundera, och det får vi se hur länge de behöver fundera. Kan du göra något för att de ska vara på? Det måste vara, varje parti måste fatta sina beslut, och det har jag respekt för. Stefan Löfven hotade ju med att han skulle avgå om han inte fick igenom sin regering, men du gör alltså en annan bedömning och är beredd att en tredje gång regera med en borgerlig budgetreservation? Nej. Det Stefan Löfven sa att han kommer att avgå om hans budget inte går igenom. Jag bedömer att när det är en förändring på 10 miljarder av en budget på 74 miljarder. Därutöver just hela statsbudgeten mycket större än så. Därför ligger många reformer som vi socialdemokrater har genomdrivit. Så gör jag bedömningen att detta är ju inte så att Moderaternas budgetmotion är inte den som går igenom, utan jag bedömer att detta är någonting som man kan styra landet på. Det hade varit bättre annars, men jag bedömer att det här är en helhet som jag kan leva med. Det finns ingenting du kan göra för att få Centern att ändra sig till 4:00? Ja, min bild är att när Centern fattar beslut så har de fattat beslut. Annie Lööf brukar stå klar och fast vid sina beslut. Stämmer du av dina förhandlingar med Centerpartiet? Alltså dina förhandlingar med Vänsterpartiet? Nej, men det har varit väldigt viktigt för Centerpartiet att de är ett självständigt parti, och de är ett oppositionsparti. De har tryckt gult för mig som statsminister, men de har ju inte varit en del av de förhandlingarna som jag och Miljöpartiet, regeringspartierna, har haft med Vänsterpartiet. Hur känns det att vara statsminister? Jag känner mig väldigt taggad. Jag vill redan leda en regering som tar itu med Sveriges problem. För jag vet att Sverige kan bättre. Du har ju sökt stöd för en S-MP-regering. Vad skulle det innebära det om MP lämnar regeringen? Om de fattar ett sådant beslut är det en fråga som jag ser fram emot att diskutera med juristerna i regeringskansliet. Men har du någon tolkning redan nu? Det är så vitt jag vet inte en situation. Om det är hypotetiskt, så att det får man ta då. Nu tar vi en sak i taget. TV4. Vad tänker du om Annie Lööfs agerande nu? Nej, men varje parti är självständigt att fatta sina beslut. Men hur reagerar du på när ni har anpassat budgeten och ni har gjort en överenskommelse med Vänsterpartiet där det står att det är först efter nästa val om ni ska budgetförhandla med dem? Det är väl anpassat för att Centerpartiet skulle kunna rösta på er budget, eller?
Ja, men det är helt sant ju att vi har ju lyssnat in de krav som Centerpartiet hade inför budgeten. Både vad gäller deras krav inför statsministeromröstningen som vi självklart kommer att leverera på. Därutöver har vi tagit in viktiga reformer just för att Centerpartiet skulle kunna känna att de kunde rösta för budgeten med ett stort förvärvsavdrag. Vi har ju sänkta arbetsgivaravgifter på sommar, nästa sommar för ungdomar nästa sommar. Vi förstärker personaloptionerna och omfattande satsningar på landsbygd och jordbruk. Så att det var ju vår förhoppning att Centerpartiet skulle kunna rösta på vår budget. Nu har de fattat ett annat beslut, så då får ju frågorna ställas till dem varför de gör på det sättet. Vad drar du för slutsatser om möjligheter att komma överens och samarbeta med Centerpartiet framöver efter det här? Ja, men vi kommer ju, det finns ju flera frågor där vi inledde ett samarbete i samband med januariavtalet som vi nu kommer att ta i hamn med den här regeringen. Då kör vi Aftonbladet. Ja. Är du besviken på Annie Lööf? Varje parti fattar sina beslut. Det är så det är. Och nu har de valt att fatta de här besluten. Du kan ju fortfarande vara besviken. Så här, bedömningen att med ungefär 10 miljarders justeringar i en budget på 74 miljarder, jag ser det som en helhet. Det hade ju kunnat vara förändringar som hade varit helt oacceptabla, men jag bedömer att som det ser ut, att det är en helhet som jag kan styra på. Sen kan vi naturligtvis också se om det finns möjlighet att göra förändringar i budgeten under nästa år, om det i så fall finns stöd för det i kammaren, men det blir ju en senare fråga. Det blev ju en ganska kaosartad start här för dig. Du förlorar budgeten och riskerar att förlora ett koalitionsparti också. Du visste ju att Centerpartiet var starkt emot att ni förhandlade med Vänsterpartiet. Kunde du ha haft det här på ett annat sätt? Och sen undrar jag också, Sverigedemokraterna verkar vara det enda parti som stödjer det här förslaget om garantitillägg. Är det möjligt att driva igenom det med endast deras stöd? Vad gäller garantitillägget så kommer vi att, det är ett förslag som vi kommer att lägga på riksdagens bord, så får vi se vilka partier som stöder det förslaget. Det som har varit viktigt för mig med det är att det är ett förslag som inte påverkar pensionsarbetsgruppens arbete. Det hade jag inte kunnat acceptera eftersom det är ett långsiktigt arbete som skapar en stabilitet i blocköverskridande. Det skapar en stabilitet i det svenska pensionssystemet. Och där var det för mig viktigt att vi kunde hitta den här lösningen som är inom bostadstillägget. Och där har ju, även i den reservation som går igenom nu, så har man ju förändringar i bostadstillägget. Det hade vi i vår budget också. Så att vi kan göra förändringar i bostadstillägget inom det systemet utan att det påverkar pensionsarbetsgruppen, det är viktigt. Och det har varit stöd för mig. Är det okej alltså? Vi har ju alltid agerat på så sätt att vi lägger fram våra förslag och sen får man se vilka som röstar på de förslagen. Det är ju en stor skillnad från Moderaterna och Kristdemokraterna som ju nu valt att ha ett regelrätt samarbete. Och det här att du tappar Centerpartiet nu då, kunde ha gjort på något annat sätt? Ja, den frågan ska väl ställas till Centerpartiet. Men jag menar, det här handlar såklart inte om, jag menar, Centerpartiet har ju sagt, de har varit tydliga med att de är ett oppositionsparti och regeringen är därmed fria att förhandla med andra partier. Och det har vi också gjort. Och det som står i, så att säga, i överenskommelsen i övrigt vad gäller samarbetsformer, det är ju, tycker jag, det är något vi har sett det här mandatperioden i, att de, så att säga, de som accepterat en tolererat en statsminister inte tolererar politiken, nej, då blir det problem i kammaren. Det har vi ju sett exempel på. Men det säger ju ingenting om vilka partier som samarbetar. Det är ju inga partier som nämns i den överenskommelsen. Så det är en tämligen allmängiltiga skrivningar i min bedömning. Så det är inte så att vi låser fast oss i ett samarbete med Vänsterpartiet under nästa mandatperiod, utan står ju fria naturligtvis. Du såg väldigt rörd ut där inne. Kan du beskriva känslan för, vad du har för känslor kring att du faktiskt är den första kvinnan på posten som statsminister? Nej, men jag blev väldigt rörd när Amineh Kakabaveh talade. Och det var att hon satte ord på precis det som jag kände. Och då blev jag rörd. Och sen förstärktes det av både Norsi och... Kan du ge dina ord för vad du kände? Ja, sorry. Nej, men så här, jag har ju valt att tacka ja till att bli Socialdemokraternas partiledare och också ställt upp i den här statsministeromröstningen för att jag är redo att leda Sveriges regering. Jag gör det för att jag vet att Sverige kan bättre och jag står redo att ta itu med de problem som Sverige har. Och det är ju det som driver mig. Men med det sagt,
det är klart att jag blev framröstad till Sveriges första kvinnliga statsminister och vet vad det betyder för flickor som växer upp i vårt land. Ja, men då, det är klart att det gör mig berörd. Jag menar, jag har också vuxit upp som flicka i Sverige. Sverige är ett ojämställt land. Det är mycket bättre nu än det var när jag växte upp på 70-talet, där vi har gjort stora framsteg. Men det är klart att min upplevelse när jag växte upp på 70-talet och de upplevelser jag har haft med mig i livet, och också den förbättring jag har sett i Sverige vad gäller jämställdhet genom livet, det känns naturligtvis när man sitter där i en statsministeromröstning. Har det varit en drivkraft att kunna komma så här långt? Min drivkraft är att förbättra Sverige. Alltså min drivkraft har ju alltid varit att kämpa mot orättvisorna i samhället. Att alla som växer upp i Sverige ska ha möjlighet att kunna växa och utvecklas. Våga drömma stora drömmar och ta steg emot dem. Att man ska kunna göra det oavsett vilka föräldrar man har. Oavsett var ens föräldrar är födda eller om man är kille eller tjej. Det är ju min drivkraft. Sen att jag råkade bli Sveriges första kvinnliga statsminister, det är bara lite vad ska jag säga, on top of that. Men det är klart att det känns speciellt idag. Hur bedömer du möjligheten att samarbeta med Centerpartiet framgent i och med dagens budgetbesked? Det är klart att jag noterar att de gör det. Men samtidigt får vi se hur det ser ut efter nästa val. Vi har ju flera frågor som vi ska ta vidare tillsammans med Centerpartiet, och det kommer vi naturligtvis att göra. Sen handlar det väldigt mycket om hur valresultatet ser ut, och där kommer jag ha en ambition såklart att få så många som möjligt som röstar på Socialdemokraterna. Och det är klart, med ett stort socialdemokratiskt parti, och då kan det bli lite mer ordning och reda också i riksdagen. Räknade du med att de skulle komma med det här beskedet när det ingick förhandlingen med Vänsterpartiet? Ja, för mig är det inte uppenbart att det har... För mig är det ingen uppenbar logisk koppling däremellan. Jag menar, Annie Lööf har ju varit tydlig med att regeringen kan förhandla med andra partier. Och det har vi ju också gjort. Budgetomröstningen handlar ju om den budget som ligger på riksdagens bord nu, och där ju regeringen har försökt lyfta in reformer. Men det är också viktigt att säga att det är inte så att Centerpartiet någonsin har lovat att rösta på budgeten. Så det är inte så att man går ifrån någonting som man har lovat. Är det ett alternativ för dig att gå fram med en socialdemokratisk enpartiregering? Det går händelserna lite i förväg. Vi får se hur Miljöpartiets funderingar nu, var de landar någonstans. Så får vi ta det från det. Men du utesluter inte det? Först ska jag säga, vi ska inte gå händelserna i förväg, utan nu låter vi Miljöpartiet fundera. Så tar vi det utifrån det sen. Då kör vi agenda. Håller du med centerledaren Annie Lööf om att Socialdemokraterna nu har tagit en vänstersväng, att Vänsterpartiet fortfarande är ett ytterkantsparti? Men jag har ju genom åren samarbetat med väldigt många olika partier och också förhandlat med många olika partier. Jag tror jag har förhandlat med alla partier i riksdagen utom med Sverigedemokraterna. Så att jag har ju inga problem att samarbeta och förhandla med många olika partier. Och där har ju vi och Centerpartiet en olika syn på Vänsterpartiet. Däremot är det viktigt att säga att i den överenskommelse som vi har vad gäller samarbetsformer, så står det ju inte där att vi säger, Socialdemokraterna säger att vi ska under nästa mandatperiod samarbeta just med Vänsterpartiet. Det är ju ingen sån uppbindning som görs i de skrivningarna. De är ju tämligen allmängiltiga. Men också en slutsats som är svårt att dra någon annan från denna mandatperiod. Att det är bra om det finns en acceptans för regeringens politik av riksdagen. Så att den ska bli verklighet. Sen undrar jag hur du ser en tapologi där. Sen undrar jag hur du ser på Jimmy Åkessons misstroendehot mot Per Bolund, språkrör för Miljöpartiet. Och när bensinpriset kommer sänkas av dig som statsminister? Jag frågade faktiskt Per Bolund, har han sagt det där tidigare? Och det tyckte nog Per Bolund att han hade hört det precis där tidigare. Så det är nog ingen nyhet om jag ska vara ärlig. Jag menar, om nu budgeten... Om nu, alltså, min budget går igenom, men med de små förändringarna från... reservationen, så är ju ett av de förslagen är ju en förändring av bensinskatten. Så att om det är ett sådant förslag, då ska det läggas en proposition på riksdagens bord, så får vi se om den går igenom. Det är inte självklart. Då skulle vi säga att det var Sveriges Radio, engelskspråkig.
Då avslutar vi här. Då kommer vi göra så här. Där fick vi höra en rykande färsk statsminister, alltså formellt på fredag, men idag fick hon titeln statsminister, alltså Magdalena Andersson. Och det var många frågor om det fortsatta samarbetet mellan Vänstern, Centerpartiet, Miljöpartiet, hur man kommer att fortsätta samarbeta. Vilka besked ger egentligen Magdalena Andersson här? De är ju otydliga, eller snarare hon betonar att det man har kommit överens om i det här, den här novemberöverenskommelsen som vi nu kan kalla det, mellan MP, V och S, inte betyder att man har låst sig vid ett samarbete med Vänsterpartiet. Det kan innebära att man samarbetar med andra partier, så att säga. Utan bara, det innebär enligt Magdalena Andersson bara att man ska se till att säkra stöd för sin politik i riksdagen. För Vänsterpartiet gör ju en annan tolkning. De menar ju att det här innebär att de kommer ha inflytande över regeringspolitik som en del av regeringsunderlaget om det skulle bli en S-ledd regering efter nästa val. Jag är inte förvånad över att Magdalena Andersson vill tolka det på det här sättet. Alltså hon vet ju utmaningen att få ihop Centerpartiet och Vänsterpartiet i något typ av samarbete. Att den svårigheten kommer bestå ett bra tag till. Men de här skrivelserna kring uppgörelsen måste väl vara oerhört välformulerade, tänker jag, i ett sånt här läge. Går det att ha så olika syn på det ändå, vad det är som gäller? Just när man har suttit och förhandlat under många dagar på det här sättet och vägt ord mot varandra och så vidare, så är det klart att det finns nästan alltid utrymme för olika tolkningar. Det står inte tydligt att Vänsterpartiet ska vara med i ett budgetsamarbete i nästa mandatperiod. Det står att en regering måste söka genom förhandlingar stöd för sin budget i riksdagen, och att det stod så, just så och inte något annat, det tror jag var väldigt viktigt för Socialdemokraterna. Lika viktigt var det för Vänsterpartiet att det stod att de ska vara en del, att de är en del av underlaget och ska ha inflytande. Alltså det Vänsterpartiet ville uppnå framför allt med detta, det var ju att förhindra att Magdalena Andersson gör om manövern i januariavtalet, där man skriver att Vänsterpartiet ska inte ha något inflytande, den här så kallade förnedringsklausulen. Nu ville man ha en inkluderingsklausul, kan man säga, istället. Och det fick man ju. Sen vad den innebär i praktiken, det avgörs ju också av hur det går i valet. Och Magdalena Andersson fick också ett par frågor rörande Miljöpartiet. Och så här sa Per Bolund för en liten stund sedan under förmiddagen. Ja, vi har en snart att visa upp för er, men så länge då får jag ställa frågan till dig istället då, Elisabeth. Det kom en del frågor om Miljöpartiet. Vi har också fått indikationer. Per Bolund har uttalat sig. Vad är det som händer? Ja, han har sagt att de måste fundera på huruvida de ska återkomma i regering eller inte. Och det beror, han hänvisar till, att den här regeringen då måste administrera en sänkt skatt på bensin och diesel, som ju är ett av förslagen i MKDSDs budgetalternativ. Och det är ju så förstås en åtgärd som miljöpartisterna har väldigt svårt att göra som del av regeringen, trots att det då är oppositionens alternativ. Så att det är det de funderar på. Det är det som har fått dem att möjligen överväga att inte finnas med när regeringen presenterar sin ministerlista på fredag. Men vi vet ju inte hur det här slutar. Alltså, det skulle vara oväntat om de valde att göra det. Alltså Magdalena Andersson har ju sagt att hon vill ha en fortsatt koalitionsregering med Miljöpartiet. Det är Miljöpartiet och Socialdemokraterna som har förhandlat med Vänsterpartiet. Men förvisso har det ju tidigare funnits somliga inom Miljöpartiet som tycker att man skulle tjäna på att lämna regeringen och stå själva inför ett val och bedriva sin politik mer självständigt, för att då på det sättet kunna växa i opinionen. Men det argument som hittills alltid har vunnit, det är att det är bättre att sitta i regering och få igenom så mycket som möjligt av sin politik trots allt, istället för att stå utanför med idealen intakta. Men det var överraskande att Per Bolund ändå öppnade den dörren för att faktiskt inte finnas kvar i regeringen
nu fram till valet då. Mm. Och hur snabbt kan det här gå? Är det så att de redan står på regeringskansliet och packar ihop? Eller hur går processen? Alltså, om de inte ska vara med så är det ingen mening att vänta med att packa ihop. Men jag tycker vi får avvakta lite till vad vi under dagen får höra mer i den här frågan. Det är klart att de behöver bestämma sig ganska omgående om de ska få statsrådsposter eller inte, med tanke på att Magdalena Andersson har ett statsrådspussel att lägga och luckor att fylla fler om Miljöpartiet inte finns med. Ja, alltså det skulle vara en ganska stor skräll om de valde att göra så att jag vågar faktiskt inte ha någon avancerad, initierad gissning i det här läget. Men det finns också, ska man veta förstås, också en hel del socialdemokrater som skulle tycka att det var bättre om Miljöpartiet lämnade så att Socialdemokraterna fick regera i eget majestät fram till valet. Å andra sidan så resonerar man också så att det är bättre att ha dem inne i regeringen än utanför. Så att vi får väl se. Men jag tror det är också så här att Miljöpartiet och Per Bolund vill tydligt markera mot Centerpartiet att när de släpper fram högeroppositionens budget, ja, då innebär det den här skattesänkningen som då är ett hot på bensin och diesel, som de menar försämrar. Gör det svårare att nå klimatmålen. Så det är också en liksom politisk markering mot den skattesänkningen i det här. Annie Lööf, Centerns partiledare, hon pratade med SVT tidigare under förmiddagen också. Och hon sa så här om sina beslut kring budgeten. Ja, vi tycker ju att Sverige behöver en regering fram till nästa val, och av den anledningen så kommer vi idag att rösta för att Sverige får sin första kvinna som statsminister. Och det här innebär att Magdalena Andersson blir statsminister men antagligen får styra med någon annans budget. Ja, det har ju Socialdemokraterna gjort förr. Det är ju inte första gången, och det handlar ju om att en förståelse hos regeringen att ska man få igenom sin politik så kan den inte vara lutad åt vänster, utan den måste ju ha en lutning åt mitten. Det är ju där den politiska majoriteten faktiskt finns. Det här är ändå en budget där man har lyssnat in Centerpartiet och anpassat sig, och som ni tidigare ändå verkar ha varit hyfsat nöjda med. Vad var det som förändrades? Jag var ju tydlig hela hösten med att Centerpartiet kommer rösta på vår budget och därefter lägga ner våra röster. Sen har vi sagt att vi är beredda att överväga att ställa oss bakom regeringens budget om innehållet är tillräckligt bra. Det kan vi konstatera att vi inte tycker. Men också att man inte ska få budgetförhandla med Vänsterpartiet. Igår slöt man ett skriftligt avtal med Vänsterpartiet om att lägga fram en budgetpåverkande förslag under våren, och dessutom ett skriftligt avtal om samarbetsformer. Då drar de sig vänster ut, och då lägger Centerpartiet våra röster på vår egen budget. För Sverige behöver en ekonomisk nystart, och det tycker vi att vår budget representerar. Annie Lööf tidigare idag alltså. Och Elisabeth, vi hörde Annie Lööf där. De har fått kritik här nu också under morgonen för att de står med varsitt ben på olika, sitter på två olika stolar kanske man ska säga. Hur kommer de vara ha någon slags vågmästarroll inför valet, eller vad ställer de sig på? Det kan de fortsatt ha förstås. Alltså, skulle det vara val just idag så skulle det ju fortsatt vara Centerpartiet och Annie Lööf som kunde avgöra vem som blev statsminister, och det gjorde de ju idag också så att säga, även om de inte hade någon möjlighet att rösta på något annat sätt. Alltså, de hade inte möjlighet att rösta för Ulf Kristersson med tanke på samarbetet på den sidan med Sverigedemokraterna. Så att, men det som är, hon får ju frågor om budgeten här och det faktum att man faktiskt inte stödjer regeringens budget trots att det finns reformer i den som Centerpartiet har fått in. Alltså, man ska ju veta att januarisamarbetet avslutades ju i somras, men såna här förhandlingar pågår ju under lång tid, så att man hade ju redan börjat förhandla och regeringen la in saker i budgeten som Centerpartiet ville ha. Då är det ju framförallt det här förvärvsavdraget, det vill säga en skattesänkning för förvärvsinkomster. Det är sänkta arbetsgivaravgifter för unga på sommaren, det är mer pengar till landsbygd och jordbruk, och det är personaloptioner. Så att där har ju regeringen då lyssnat in Centerpartiet, men det finns ju saker i budgeten som Centerpartiet inte gillar, och en dag som denna så är det klart att de lyfter upp de delarna. Och
Det har också kommit nya indikationer om Miljöpartiet. Vi pratade tidigare med Per Bolund och då sa han så här om partiets framtid. En historisk dag. Ni behåller regeringsmakten men till ett högt pris ser det ut som. Vad säger du om det här? Ja, men det är ju klart att jag är otroligt stolt över att Sverige nu är bland de länder som äntligen också har fått en första kvinnlig statsminister. Som feminist så är det klart att det är en stor dag för mig. Men sen är jag ju också väldigt bekymrad över det politiska läget i Sverige. Svårigheten att genomdriva den politik som vi vet behövs för Sverige för att göra Sverige till ett bättre land. Och nu ska ni gå in i ett valår och antagligen få styra på era politiska motståndares budget. Hur ska det gå? Vi har ju fortfarande inte sett budgetomröstningen så vi får ju först se vad slutresultatet blir där. Jag hoppas ju på att det finns tillräckligt många som vill se en politik som faktiskt aktivt förbättrar klimatet. Inte en politik som tvärtom faktiskt försämrar klimatet, ökar utsläppen i Sverige. Jag är helt övertygad om att det inte är det som väljarna vill se heller. Är det det som du hoppas på nu, att personer inom Centerpartiet ska rösta mot partilinjen? Jag hoppas ju självklart på att vår budget, som är en förutsättning för att genomdriva vår politik, går igenom. Eftersom vi också har kommit överens med Centerpartiet, till exempel om skogspolitiken, och där ju pengarna för att genomföra den politiken finns i vår budget och rivs undan med den brunblå budgeten, så måste jag säga att det är ett väldigt, väldigt märkligt agerande. Du har ju själv nu hotats med en misstroendeförklaring och du sitter kvar i regeringen. Vad säger du om det? Ja, jag är ju det är inte förvånande att Sverigedemokraterna som ju står för en politik som är motsatsen till Miljöpartiet som ju står för att förvärra våran klimatkris, att riva undan pengarna för att kunna också bedriva ett aktivt klimatarbete, att de inte har förtroende för mitt arbete som miljöminister, det är jag inte förvånad över. Men snarare en viss stolthet. Hade jag haft Jimmy Åkessons förtroende så hade jag nog inte gjort ett bra jobb som miljöminister. Kommer Miljöpartiet att sitta kvar i den här regeringen med det här utfallet? Vi behöver ju nu fundera på allvar över förutsättningarna att genomdriva grön politik. Den politiken som faktiskt håller på att bygga Sverige till ett bättre, modernare, fossilfritt välfärdsland. Och vi har ju inte regeringsmakten för sin egen skull utan vi har ju den för att kunna genomdriva grön politik. Så det finns en chans att ni faktiskt lämnar regeringen? Jag vill inte kommentera på det men självklart måste vi fundera över hur vi nu agerar i den här situationen som har uppstått. Nya förutsättningar och nya beslut måste därför tas. Vi pratade om det lite innan vi lyssnade på Per Bolund, men om vi ändå ser till vad han sa här. De tar inga beslut nu, de ska fundera över vad är de största hindren för Miljöpartiet att sitta kvar? Ja, han pekar ju på det. Det handlar ju om framförallt då att den här regeringen kommer... Den regering som tillträder kommer att administrera en sänkning av bensin- och dieselskatten med 50 öre liten. Sen pekade han ju också på att i den förändrade budget som de har kommer få igenom så finns inte heller med den här skydd av skog, alltså 2 miljarder för att köpa skyddsvärd skog. Och det är ju en del enligt Miljöpartiet som möjliggör den här skogspropositionen som man har kommit överens om med Centerpartiet. Men det håller inte Centerpartiet inte med om. De tycker inte att den propositionen är avhängig av de här 2 miljarderna. Men det är ju de två frågorna som försvinner, de två åtgärderna eller reformerna som Miljöpartiet vänder sig emot. Och här måste ju då, säger Per Bolund, att man ska ta det här nu till partiet och fundera. Men jag skulle ändå våga säga att jag skulle bli förvånad om Miljöpartiet landar i att inte återkomma i regeringen. Men han öppnar för att inte göra det och det är väldigt, väldigt intressant. Så vi vet inte hur det här slutar. Vi vet inte vilken regering det är Magdalena Andersson i slutändan kommer att presentera på fredag. Det är en hel del frågetecken att räta ut alltså. Och idag fick alltså Sverige sin första kvinnliga statsminister. Så här har Magdalena Anderssons resa till posten sett ut. Kan kongressen då välja till Socialdemokratiska arbetarpartiets partiordförande Magdalena Andersson som ny partiordförande? Ja! Jag noterar det som enhälligt. Magdalena Andersson väljs till ledare för Socialdemokraterna på partiets kongress i Göteborg. Hon efterträder Stefan Löfven, men statsministerposten, den har hon inte riktigt än. Framförallt så är jag enormt taggad på att leda vårt stora, stolta parti. Då har jag varit hos talmannen och begärt om att efter 7 år, lite drygt,
som statsminister får bli entledigad. Efter att Stefan Löfven lämnat in sin avskedsansökan hålls en talmansrunda. Sen ger talmannen Magdalena Andersson uppdrag att försöka bilda en ny regering. Framstår det som naturligt att Socialdemokraternas nya partiordförande får den första sonderingsmöjligheten. Och hon bjuder in Vänsterpartiets partiledare Nooshi Dadgostar till förhandlingar. Men förhandlingarna går trögt. Talmannen ger Magdalena Andersson ännu mer tid att försöka få med Vänsterpartiet på tåget. Dagarna går och fortfarande finns ingen överenskommelse i sikte. Talmannen bestämmer sig då för att föreslå Magdalena Andersson till statsminister. Jag har därför beslutat att nominera Magdalena Andersson till Sveriges 34:e statsminister. Efter intensiva förhandlingar meddelar Vänsterpartiet att man kommer att släppa fram Andersson som statsminister. Vi får ett inflytande och det spelar roll att Vänsterpartiet är med och släpper fram en ny regering. Även Centerpartiet berättar att de kommer trycka gult under den historiska omröstningen. Vi väljer därför att släppa fram Magdalena Andersson som statsminister baserat på den överenskommelse som vi har. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister. Riksdagen har sagt sitt och Magdalena Andersson är nu Sveriges 34:e statsminister. Den 34:e och den första kvinnliga alltså. Och Elisabeth, vi väntar på många besked härnäst. Vad är det som gäller? Ja, det besked vi väntar på har vi egentligen redan svaret på. Det är ju budgetomröstningen i klockan 16 i eftermiddag. Då, om Centerpartiet håller fast vid sitt besked, vilket de kommer att göra, ja, det innebär ju det att MKD och SDs motförslag till regeringens budget kommer att gå igenom riksdagen. För regeringen behöver aktivt stöda både Centern och Vänstern för att deras budget ska gå igenom. Och Centern är inte villiga att ge det stödet, medan Vänstern är det, men det räcker inte. Mm. Vad är mest spännande nu? Ja, det blir några spännande dagar. På fredag så ska ju Magdalena Andersson presentera sin nya regering. Och nu har det ju plötsligt dykt upp frågetecken om huruvida Miljöpartiet ska vara med i den regeringen eller inte. Så det är väl en fråga vi kommer söka svar på under dagen. Så det blir väldigt intressant. Och sen förstås vilka som blir hennes statsråd och vad hon betonar i sin regeringsförklaring framåt. Mm. Hoppas att ni fortsätter följa oss här på SVT och svt.se under dagen där vi följer det politiska läget. Tack för att ni har tittat.